Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av 352. Den andra omgången av Allsvenskan är färdigspelad. David, vad tar du med dig från den? Andra omgången? Mm. Att det var kallt. Mm, väldigt kallt. Mm. Du var inte ens där. Nej, men jag har ju varit ute och gått. Du ser att jag fortfarande är röd om näsan. Exakt. Och sen att det var... min största behållning är väl, tror jag, nog det som hände i Göteborg. Mm. Alltså i Göteborg på Nya Ullevi. Mm. Ja. Bra match. Det är ju något speciellt när det spelas fotboll på Nya Ullevi. Ja, och att jag är extra nöjd med målen. Var det någon som noterat att det var ett sköna mål? Mm. Där liksom nätet är sträckt ganska långt och det är så djupt liksom... Det var bara den här unga nya killen som inte förstod att bollen ska upp i krysset. Exakt. De andra två hade ju varit med på det. Ja. Om man har en kasse som ser ut på det sättet, då ska bollen upp i krysset. Där uppe ska det. Ja. Det var någon på Twitter som uppmärksammade det där apropå nät och sådär. Det var i någon match, det var svarta nät. Påminner lite om EM 2004 och sådär. Det var någon som skrev att de var allergisk mot det. Jag kan skriva under på det. Jag gillar ju också så här vita nät. Får gärna vara djupt. Så att när bollen liksom går i mål så blir det värsta masken. Jag gillar inte de här hårda svarta näten. Man knappt ser att det är nät. Nej, det är men här är det ju ganska hårt nät ändå i de här sträckta. Men det är bra. Ja, jag gillar ju det också. Däremot i hockey så vill jag mer ha att det bara hänger ner. Mm. Att det liksom rastar inte som i innebandy där det är ett nät före nätet. Nej. Men de måste vara ganska djupa målburar också. Ja. Att liksom man ska kunna borra in där uppe. Gärna fastna om man har tur. Mm. Back in the day så var det väl när det verkligen var att de inte hade en ställning hela vägen. Utan det var verkligen så här målstolpar och sen så var det liksom som en lina som höll upp det. Att man sträckte verkligen. Ja, men... Då fick man väldigt, ett väldigt behagligt kryss också. Sätta den precis. I. Jag som kollar mycket AIK vet ju inte hur det ser ut när bollen går i nät. Nej. Notera inte så att det är mål. Nej, precis. Då ställer inte ut några mål. Att det blir någon mål eller? Vi får se. Jag kommer ihåg 2004 säsongen när AIK åkte ur. Så hade jag säsongskort med en kompis, Oskar Grimlund, Lasse Grimlunds son. Mm. Han fick se sitt första mål på Råsunda i juli. De missade någon match och så, men det var tufft. Jag har ju varit på tre matcher nu, varav två har varit AIK. Och på söndag är det en till. Jag tror att om jag blir det 0-0 mot Sirius också, så är det fejka sjukdom för det. Ja, det går inte. Nej. Nej, så är det. Det värsta som finns tycker jag, när det blir mål i Allsvenskan, det är när det är de här målen som liksom, de har hjul som har vikt ner och så träffar någon dem eller så träffar man i roten in i målet så det bara studsar ut. Så man knappt märker det. Det hände ju nu i helgen. Ja, precis. Vasalund-Karlstad. Eller Karlstad-Vasalund. Då är det en boll som är inne men studsar ut. Mm. Och AIK har ju, kan man ju säga, vunnit ett SM-guld på det sättet. Jag tror att det är 92. Öster borta. Öster gör mål. Bollen tar på hjulet som de vikt in så studsar ut. Men det blir inte dömt som mål. Mm. Jag kan inte säga att det är just där de vinner SM-guldet på, men jag tror väl att om inte jag hade helt fel så var väl Öster lite grann på gång då. Och sen så blev det då det där målet som inte var mål. Mm. Men rent generellt så var julen tagit vägen. Alltså, tidigare var det verkligen mer ett snack. Eller är det så här moderna grejer nu? Där de... Man bär målen istället för att rulla dem, eller vadå? Ja. Det låter jättetöntigt. Ja. Rulla målen. Eller... Ullevi började ju ha varit Nya Ullevi då. Börjar ha varit julmål. Ja, men jag tror man kan ta bort julen. I och med att det här har hänt några gånger att bollen stött ut så är det rätt rimligt att man har börjat ta bort julen. Mm. Tänkte, ja. Det är det. På stadion var det ju alltid det. Jul. Mm. Ja. Jul. Det är på de här friidrottsarenorna kanske. Hörrni, vi har ett samarbete med Vitamin Well. Ni som tittar på programmet ser ju till exempel vad vi har på bordet. Det finns ju en skruv. Massa. Ja, exakt. Och lite andra drycker. Vitamin Well har ju massa olika smaker, bland annat Vitamin Well Zero som vi har här. Utan socker och med kolsyra, gjort på klassiska Vitamin Well-smaker. Exempelvis då Celebrate som vi har här. Och apropå Celebrate så kan man ju hylla saker och ting. Och det ska ju vi göra tillsammans med Vitamin Well. Vi ska ha en tävling på deras Instagram. Ni som kollar på det här ser ju nu en skylt då med instruktioner. Och för er som lyssnar så ska vi såklart se till att ni kan vara med också. Vi här i studion ska ju lyfta fram en fanbärare i Allsvenskan.
Och ni som lyssnar och tittar på det här programmet kan vara med och tävla. Och det ni gör är att ni går in och följer Vitamin Wells Instagramkonto, Vitamin Well Sverige. Det är jätteenkelt att hitta. Och så går ni in på senaste bilden med 352 och kommenterar vem du vill hylla som allsvenskans största trotjänare och motivera varför. Och vi drar 6 vinnare med bäst nominering som vinner varsitt flak med Vitamin Well. 24 stycken då, flaskor. Helt enkelt, det var ju ganska många sådana här fanbärare, trotjänare som la skorna på hyllan och lämnade senast förra säsongen, men även säsongen innan dess. En del börjar ju alltså försvinna, men nu ska vi i alla fall dra fram 4 stycken. Jesper, vem nominerade du? Ja, det var lite, eller svårt var det inte, men som sagt, det hade varit lättare att välja, eller kanske svårare då, med tanke på att det fanns så många trotjänare i fjol då. Men jag har hittat Christer Gustafsson i Sirius, vill jag lyfta fram. Kanske lite av en doldis, folk kanske inte har koll på hans historik, men han har ju varit nu i Sirius i 7-8 säsonger. Han är ju en Stockholmskille, spelade många säsonger i Hammarby, var väl forward i Hammarby vill jag minnas, och tog inte plats i Bayerns superettanlag, så att han tänkte väl att jag får väl prova lycka någon annanstans och tog klivet ner i division 1 med Sirius. Och sen har han varit med på hela den resan som Sirius har gjort tillsammans med Kim och Tolle. Genom Superettan, upp i Allsvenskan. Och jag tycker att varje gång jag ser Sirius så är Christer Gustafsson tongivande på mittfältet där han ser han numera. Så att Christer Gustafsson känns som en given trotjänare. Och nu var det ju snack förra året om att han inte skulle få förlängt. Vi pratade om det här i programmet. Men han förlängde och förhoppningsvis så blir han kvar där i blåsvart. Jag tycker att han är absolut värd att lyftas fram i det här sammanhanget. Mm. Jag vill lyfta fram Nordin Gerzic i Örebro. 35 bast nu och har väl gjort ungefär kanske 250 matcher för Örebro. Gjorde ju en vända i Real Blåvitt var det väl då de kallades. Mm. Men det gick ju inte särskilt bra där och han lånades väl ut till Örebro och sen gick han tillbaka till Örebro. Jag tycker att Nordin också har varit, förutom att han är ju deras största profil och har varit det hur länge som helst. Han har också varit den spelaren som har ställt krav både internt men också externt på Örebro. Att, men ska vi vara någonting så måste vi börja satsa. Han sätter lite press på klubben. Han är också till exempel bara igår i matchen mot Djurgården när det rullar in 1-0 och de känner att nu kan det rasa här. Då samlar han hela laget. Han är nästan som en spelande tränare. Verkligen en riktig lagkapten. Och han har ju, när han har fattat att han testade Blåvitt, det funkade inte, så har han liksom varit kvar i Örebro. Jag kan tänka mig att han under åren haft en del andra erbjudanden som har lockat. Men han har varit kvar och är väl en av få spelare som har försökt göra någonting av ÖSKs fotbollslag. Mm. Och liksom höja ribban lite. Och han har varit kvar och gjort så många matcher. Så att Nordin Gerzic nominerar jag. Jag står ju och väljer mellan två. Men den ena då som jag till slut ratar för att han inte riktigt spelar längre. Han är någon form av backup. Det är ju Hisingens Iguita. Alltså Kristoffer Kjellqvist. Som jag känner ändå behöver ett omnämnande. Bara för att. Han är ju kvar lite grann. Han är kvar. Han är målvaktstränare och tredje målvakt om det skulle hända någonting. Mm. Men den som är såklart given tillsammans med, jag misstänker att Noah då kommer hugga den som jag också givetvis tycker är given, är ju Marcus Rosenberg som började sin fotbollsspelande i MFF och liksom gick hela vägen upp till A-laget. Utlånad sen en säsong till Halmstad, sen tillbaka. Blir såld för 40 millar, alltså han bidrar liksom ekonomiskt ganska starkt till klubben. Är ute och snurrar ett gäng år i Europa och sen kommer hem och är den största bidragande orsaken skulle jag säga till att Malmö nu sitter med de pengarna de har på kontot. Dels kravställning, dels hur bra han har varit, kanske den bästa hemvändan i ligan som har kommit. Dessutom så förkroppsligar han egentligen allting som MFF står för. Han har liksom fattat grejen om man nu ska vara trotjänare. Han fattar klubben, han fattar liksom vad det innebär att spela MFF och han symboliserar egentligen allting som alla älskar. De som älskar MFF, det symboliserar han. Och jag tror också att många som inte gillar MFF kan störa sig på honom. Så att den dagen han lägger ner så kommer allsvenskan bli sjukt mycket fattigare. Du får hänga med hans paddelkarriär sen.
Ja, precis. Ja, precis. Mm. Men den största, jag vet inte. Kärna är ju egentligen trokärnan för hela allsvenskan. Men vi går vidare. Men vi går vidare. Ja, ja till den enda som var tvungen, alltså någon var tvungen att ta den här såklart. Men det blir Per Karlsson och AIK av ganska uppenbara skäl. Jag vet inte om motiveringen behövs egentligen med tanke på att han har varit där sedan 1804. Några år innan klubben började. Ja, precis. Nej, men det finns ju många saker att säga om honom såklart med, vad är det, 300 matcher för AIK eller sånt där snart. Han närmar, får man väl Stefan Melleborg på sig här, AIKs statistiker och presschef, om man har fel på det antalet. Men några saker som slår en när man tittar på honom mycket och gör mycket live är ju den här liksom sanningen som såklart lever om honom inom AIK, men jag tror även utanför AIK vid det här laget, att det är inga dåliga matcher. Det görs, det finns inga dåliga insatser nästan. Förutom att han är den senaste spelaren som gjorde mål på AIK i allsvenskan, tror jag själv. Det här självmål bortom mot Östersund, så. Och det är ju ganska länge sedan. Men det finns en lågmäldhet runt Per Karlsson som jag verkligen beundrar på något sätt. Eller lågmäldhet är fel ord kanske, men en prestigelöshet. Och någon med, de där, med den liksom, legendstatusen som han ändå har inom den klubben och med den meritlistan och med det arvet och den liksom, kultstatusen som kommer med den här typen av karriärer, så finns det ju ganska många som i alla fall då och då försöker spegla sig lite i den eller liksom föräver sig själv lite grann. Så jag har aldrig varit med om att han har försökt göra det. Jag har aldrig varit med om att han överhuvudtaget har, jag tror inte jag har hört honom säga ordet jag en enda gång nästan i en intervju heller. Så att han, på något sätt så kan man tycka att han är en ganska uppfriskande och bra kontrast till mycket annat som pågår, inte bara i fotboll utan generellt i det här tidevarvet då, när människor gillar att spegla sig själva ganska mycket. Så att han är både en bra representant och trokännare. Härligt, bra nomineringar tycker jag. Som sagt, gå in och följ Vitamin Wells Instagram-konto Vitamin Well Sverige, och så går ni in på senaste bilden med 352 och kommenterar vem du vill hylla då som allsvenskans största trostjärna och motivera varför. Så har ni chans att vinna lite Vitamin Well-dryck. Som sagt, den andra omgången är ju spelad, och jag tänkte att vi ska snacka lite MFF i inledningen här. Där det har börjat minst sagt knackigt. Och visst, det är bara två omgångar, men det finns ju de som redan vill måla upp lite krisstämpel på MFF. De stora favoriterna till SM-guldet. Vill man vara snäll mot MFF så kan man ju säga att de får ju en straff mot Häcken. Sätter de den så vinner de den matchen. Och här är det lite misstag som kanske inte ska vara där. Och, då kan och straffmiss. Och straffmiss även här. Det är ju bara straffmissar i allsvenskan numera. Mm. Men spelet hackar, och lyssnar man till en del Malmö-supportrar så är det ganska mycket kritik till spelarna, tränare Ove Rössler och inte minst sportchef Daniel Andersson. Noah, vad säger du? Kan man tala om någon slags kris i Malmö, eller är det för stora ord? Ja, lite är väl för stora ord tycker jag, men man kan absolut prata om mer än den här matchen. Jag skrev om det här inför den här matchen faktiskt. Man kan gå tillbaka ett par år tycker jag och se samma liksom problem uppträda i ny kostym hela tiden nästan. Att det är en ny tränare och det är lite nya spelare, men det ser ungefär likadant ut. Och i botten av det kanske finns det vi pratade om efter första matchen här, att man inte liksom kommer ifrån det här att MFF vinner utan att imponera hela tiden. Och det blir lite ett mantra, och det blir väldigt lätt att vända emot dem medan de vinner. Det blir också ett konstigt fokus när de staplar segrar på varandra och tar SM-guld höger och vänster. Men det har också varit sant att det har varit få perioder under de här åren sen Hareide lämnade, får man väl säga egentligen, som man tycker att Malmö FF verkligen har fyllt ut kostymen på det sättet som man kanske förväntar sig. Det finns ett strukturellt övertag som är enormt och som inte speglar sig på planen på samma sätt i termer av prestationer framförallt. Liksom, resultaten har ju varit där på många sätt, även om man då kan tycka att förra året var en missräkning och så. Och jag vet inte om den här matchen, liksom, jag tycker väl att det var väl ganska typisk på det sättet att det känns som att plan A har varit densamma i nästan 3-4 års tid. Det påminner väldigt mycket om laget Åge Hareide byggde och skapade och lämnade efter sig fortfarande. Och det påminner till stora delar om det under Allan Kohn. Det påminner till stora delar om det under Magnus Persson. Och jag tycker att det påminner om det även nu. De försöker göra ungefär samma sak, återskapa samma framgångsrecept. Och det behöver inte nödvändigtvis vara fel. Det är bara det att det har gått på lite för många plumpar nu tycker jag. Det är liksom inte
upp i nivå på det sättet. Och då kan man fråga sig vad det beror på. Om det är en missräkning, om det är liksom något fel i liksom grundidén, vad de försöker åstadkomma för någonting. Och jag är väl inne på att det är någonting som inte stämmer i deras ekvation. Alltså i Daniel Anderssons ekvation egentligen. Hur han har byggt vidare på den här framgången. Som, det är liksom inte ta honom eller någon annan MFF ifrån hur den byggdes från början. För det måste man helt enkelt gå tillbaka till, att det finns en premiss här. Den här klubbledningen gjorde någonting alldeles lysande som gav MFF möjligheter att skaffa sig det här försprånget och de här förutsättningarna. Men hur man bygger vidare på den framgången, där tycker jag väl att man har gjort om samma typ av misstag, kanske på lite olika sätt, ett par gånger på raken. Att de vet inte riktigt hur de ska få utväxling på alla de här pengarna, hur de ska få utväxling på det här, hela det här försprånget. Och där liksom, jag har väl mina idéer om vad som skulle kunna liksom, var den liksom fel, vad ska man kalla det för, felkalkylen bottnar någonstans. Det tycker jag känns som att det är i hur man gifter ihop tränare och spelarmaterial och sportchef och den röda tråden däremellan. Jag tycker att det finns en brist där kanske, på något sätt. Vad är det som brister där, tänker du? Jag tänker att så här egentligen, att om man har mest pengar, så kan man fråga sig, vad kan du få för de pengarna som de andra klubbarna inte kan få? Och då kan du få de spelarna som är bäst tekniskt och mest spelintelligenta. De kostar ofta mest, framförallt de offensiva spelarna. De kostar mer än alla andra. Ett försvarsspel kan man ofta, tycker jag i alla fall, gjuta ihop kollektivt på något sätt med spelare som kanske är lite mer individuellt begränsade, men du kan skapa en defensiv enhet. Det offensiva spelet är det du behöver betala pengar för att låsa upp på ett annat sätt. Jag tycker att MFF har lagt ganska lite vikt på att bygga ett offensivt liksom spetsspel på det sättet som de borde ha kunnat göra med de här pengarna. De har värvat spelare som har de här kvaliteterna, men de har inte byggt truppen efter en offensiv spelare som är så pass bra och fylld med så pass bra spelare att det blir omöjligt för resten av allsvenskan att försvara sig. Utan tvärtom tycker jag att de spelar en fotboll som ett lag med en mindre budget skulle kunna bygga också. Och kanske att den slätas över av det faktum att de har så bra individer som ändå löser det med hjälp av att de kommer in från bänken eller det finns alternativ och bredd och så vidare. Och sen såklart andra egenskaper också. Men jag tycker väl att det naturliga för ett lag som har så mycket pengar som MFF har i relation till sina konkurrenter, det hade varit att försöka bygga framförallt ett anfallsspel som är omöjligt helt enkelt att försvara sig mot på ett annat sätt. Eller det borde funnits en annan offensiv idé, och det hade då kanske då, går man då tillbaka till hur man valt tränare här, så har ju till exempel tränarna inte varit speciellt drivande, som jag upplever i alla fall, i hur MFF ska spela, utan det har varit en ganska satt modell där man kommer in under Daniel Andersson och förvaltar det här spelarmaterialet som spelar på ungefär samma sätt. Och där tycker jag att de behöver förnya sig, och jag tror att de behöver fundera på hur de får ut mest av det här försprånget, för jag tror inte att det är på det här sättet. Några grejer jag tänker på, det ena är att det kommer till slut bita en i rumpan när man byter så mycket tränare så ofta som de har gjort. Och egentligen kan man ju backa bak ända tills att Rickard hoppar av någonstans. Alltså, när är det då? 2013? 13. Ja, men Åge tar över och det blir liksom, om man säger så här, Rickard, Åge, det blir en ganska bra period där. Men alltså, jag vet ju också när Rickard Norling fick jobbet hur scoutingen var liksom, med intervjuer, hur mycket de satt med honom och liksom verkligen försökte hitta och pricka rätt tränare och sådana saker. Det känns inte riktigt som att det är samma noggrannhet nu idag när de tillsätter tränare. Sen delar jag helt din uppfattning. Det känns som att tränaren som kommer in ska förvalta någonting istället för att komma dit med en idé. Sen så är det ju också tills i år Ulf Persson bort, Jens Fjällström bort. Det blir väldigt mycket nytt runt omkring laget, och jag tror en sån som Ulf Persson har varit ganska viktig för liksom, men någon form av kontinuitet genom alltihopa med alla tränarbyten. Så tror jag det är olyckligt att han försvinner. Men det må vara vad det kan vara. Under Åge, kommer du ihåg det, att då spelar de ju på ett sätt i Allsvenskan och var väldigt trygga med det. Och sen gick de ut och skulle liksom ta sig till Europa. Då blev det här 3-5-2. Eller 5-3-2. Alltså de drog ner. Och det blev ett annat typ av MFF som spelade. Men de ägde ju matchbilderna på ett annat sätt. Hemma, alltså i Allsvenskan. Jag får inte bilden av att de går in och dominerar matcher på samma sätt. Ja, det gör inte det. Redan med MP så började de prata om att så här, vi ska jobba med återerövring.
MFF ska inte jobba med återerövring i Allsvenskan. De ska inte behöva återerövra. De ska dominera matcherna i Allsvenskan. Ja, men snabb då, återerövring är ju såklart en bra grej att lägga sig alltså till med. Men du ska ju att de inte dominerar bollinnehavet till exempel. Det går inte göra att beskriva. Liksom, eller det går inte att förstå. Så att de måste ju på något sätt börja hitta ett sätt där de vinner matcher och liksom äger matchbilden tydligare. Alltså en bättre spelidé. Hur de vill liksom ta sig till bakom motståndarnas straffområde. Den kan inte jag riktigt se. Sen är det klart att det de på något sätt försökt implementera i Allsvenskan är ju kanske det de ska försöka göra för att ta sig ut i Europa. Och där har de ju varit väldigt framgångsrika med den typen utav spel. Men fokus känns nästan som att det har varit väldigt mycket på Europaspelet för att liksom bygga upp ekonomin eller för den erfarenheten eller allt det står för. Och så har de kanske tänkt att med det här laget så kommer vi nog vinna Allsvenskan ändå oavsett lite grann vad vi gör. Det är precis mitt intryck också. De spelar ju lite, för du pratar om här matcherna mot Chelsea och även innan i Europa League också, det är ju lysande, men där är de underdog. Mm. Där är de ekonomiskt svagare. Där har de inte tillgång till bättre spelare tekniskt, alltså spelintelligensmässigt och så vidare. Det du pratar om annars, det är precis det jag försökte säga. Det är liksom, om du är allsvenskan och möter lag som har spelare för spelare, sämre individuell kvalitet, då ska du ha bollen. Du ska göra någonting med bollen. Ja, och alltså, just det här med, som du nämnde med återerövning, ska ju vara någonting i stil med det Pep Guardiola pratar om, att när vi tappar bollen 5 sekunder senare ska vi ha tillbaka den och sen ska vi börja rulla ut motståndaren med ett passningsspel. Och det där passningsspelet, det har egentligen inte jag sett sen Rickard Norlin tränade MFF. Sen har de ju vunnit massa guld och de har spelat i Europa och det är fantastiskt och det tar man ju alla dagar i veckan som supporter. Då skiter man egentligen hur det ser ut. Men jag håller också med att i det långa loppet, det här är ett med MFF med så mycket pengar. De ska vara tunga att möta, de ska pressa sönder sin motståndare, de ska springa sönder sin motståndare, men de ska också vara bäst på att spela fotboll. Bäst på att spela fotboll i taktik och teknik på ett sätt som det gör för motståndarna att säga, men det här går inte. Mm. Vi kan inte ta dem. Mm. För de luckar igenom oss centralt, eller så går de ut via kanten, eller så tar de tillbaka bollen 2 sekunder efter vi har vunnit med en tackling. Det är ju så det ska vara på MFF. Så att sen tror jag ändå att de kommer gå och vinna det här, men ja, det finns ju saker att peka på. Sen finns det ju saker, det är ju intressant med MFF, för det finns ju saker, det skakar ändå lite i fundamentet här. Du har ju också runt arenan med, du har dels, men det är en polisiär sak i och för sig, det är reducerat ståplats, och sen har du de här priserna på långsidan, till exempel mot Hammarby som är uppe nästan mot 700 kronor som väldigt många MFF reagerar på. Det är också konflikter med ordningsvakter när folk från sitt plats ställer sig upp där de enligt då rapporter ska ha ordningsvakter gått in att säga, nu sätter ni er, vi kommer filma det här och om ni fortsätter stå upp så kommer vi se till att ni blir avstängda. Det finns ju en stor irritation bland, inte alla, men många MFF-supportrar där också. Så att det är mycket som händer runt om klubben. Absolut. Sen är det intressant att liksom vad som hände efter den här Chelsea-matchen ändå. Det är inte så, Östersund visserligen förra året, men klubbarna är inte så vana med att vara toppade i februari som Malmö var tvungna att vara här. Och vi får inte glömma att visst, det kanske är lite tidigt att slå på kristrumman här efter 2 matcher, men vi får inte glömma att kuppen var ett ordentligt fiasko. Där gjorde man ju 3 riktigt svaga insatser också. Och sen något som också måste vara oroväckande, det är ju kommunikationen från Röster, att han står likt Magnus Persson och säger att han tycker att Malmö FF imponerar och gör väldigt bra fotbollsmatcher, men att man inte får med sig resultatet. Det skickar ju varningssignaler också. De är i princip bättre än så. Ja, men alltså Malmö kommer ju alltid, det gjorde de ju mot Häcken också, med den här startelvan vi ser här. Nu, han kan ju ställa 2 riktigt bra elver på plan, så kommer de ju fortsätta att skapa mycket chanser, för det finns så mycket individuell skicklighet i laget. Men den här tydliga idén där de ligger och pulserar i 90 minuter, den har vi ju som sagt inte sett från Malmö på väldigt många år nu. Nej, det är ju och precis. Det är den de måste få fram. Att de vaskar fram målchanser kan ju inte tas som en intäkt för att allting ser ut som Nej, ska. Verkligen inte. För att ta bort målen ur den här matchen, vad är ditt intryck om du tittar på den här fotbollsmatchen i 90 minuter? Ja, det är ju att ett lag har ett väldigt välutvecklad metod för hur man ska spela sig fram till målchanser, och det andra laget kör bara. Liksom. Mm. Och det var ju då såklart Sundsvall som hade, som vi väl kommer till så småningom också, men det var ju Sundsvall som, det var Sundsvall som imponerade. Mm. Igen. Ska vi ta Sundsvall då? Som nu inte bara är väl ett poplag, de är väl billboard-etta om man ska prata. För att, nu
kommer säkert, snart kommer det, känner jag, kommer vända att liksom opinionen kommer prata om Sundsvall som det här gulligullaget och de gör aldrig något misstag och det är så kreddigt att prata om Sundsvall. Jag ser det komma snart. Men... om två år granskas Urban Hagblom. Ja, ja, hela igen. Men det går ju inte att blunda för det här. Och vi pratade ju förra veckan om hur ska de anpassa sig när lag börjar läsa dem, och då var det intressant, tyckte jag, när Joel pratade inför matchen, att defensivt så kommer de ligga 4-4-2 och offensivt då det här vanliga då 3-4-3. Och alltså, hur långt tror ni att de kan gå i år? Nej, men vi har ju sett lag vara uppstickare. Vi har sett Norrköping vinna guld när vi minst anade det. Vi har sett Östersund gå igenom serier och ja, vi vet att det kanske inte har skett på rätt sätt, men ändå med en svag trupp. Ser jag det här laget ändå, så har jag lärt känna många av de här spelarna i GIF Sundsvall nu och vet att det är många av de här som håller hög klass. Så att GIF Sundsvall, var kom de i fjol? 6-7. 8 kom de. Ja. Nej, men de vill bli bättre och det är känslan att de absolut kan bli. Sen ska de inte kunna nosa på Europaplatser. Det känns helt... det känns omöjligt på något sätt, men... handlar om att behålla det här också genom sommaren. Ja, det handlar väl lite om det. Det handlar om att vara lagom bra under våren, så att det blir för kul att köpa de här spelarna i sommar. Sundsvalls tidningar pratade med folk från Sundsvall som menar på att de då har budgeterat med att sälja för 5 miljoner kronor. De sålde för 7, tror jag. Vad gick Gall för? Det var väl det. Ja, det var väl han som gick. Här ser vi då en lista med källa från Svensk Elitfotboll. Intäkter i form av spelarförsäljningar under 2018 från de allsvenska klubbarna. Och då ser vi till exempel då Sundsvall, 7 miljoner, och de budgeterar med 5, och det där vet jag att Seffi är på att rekommendera, att man ska inte budgetera med spelarförsäljning, men å andra sidan så är ju det den största intäktskällan för de allsvenska klubbarna, så att någonstans är det väl ändå rimligt att man budgeterar med någonting. Sen borde ju Sundsvall vara ganska trygga i att kunna sälja spelare när liksom spelidén sitter så tydligt och man vet precis vilka spelare man vill ersätta med och, men det är klart att det är ett slag om Linus Hallenius skulle nu lämna. Nu har han ju skrivit ett långt kontrakt och känslan är att han borde ha stuckit i vinter, ja, om det skulle vara så. Så att han borde stanna och han är otroligt viktig. Batanero är givetvis utgående kontrakt. Där är ju känslan att om Sundsvall har en bra position, kanske att man inte utmanar dem i Europa, men ligger någonstans i ingenmansland då, så är det nog en försäljning där som sker. Men frågan är hur mycket man kan krämma ur där. Men att man har en plan för det, att det är fullt möjligt att kunna sälja av några av de här och fortsätta att leverera. Men det är ju ett par spelare till, alltså, eller det är ju inte Bastanero och en sån, men flera andra som också, de har ju inte ett perfekt vidareförsäljningsålder. Nej. Eller liksom, de känns inte som att det kommer pungas ut stora pengar för Tamimi eller Myrestam. Det är bara mitt intryck. Liksom. Nej, och Edari skrev väl kort kontrakt också. Om, ja, han får om han hittar tillbaka, vilket är känslan här i inledningen av säsongen, att han är på gång igen. Men det är kort kontrakt också. Så att det är ju också intressant att de tappar ju spelare säsong efter säsong. De tappar Marcus Danielsson. De tappar ju skickliga mittfältare. Erik Larsson. Erik Larsson och så här. Och ändå fortsätter de ju att lyckas med det här arbetssättet, med det här projektet och spelidén hela tiden. Det är ju, tycker jag man önskar med sig. Då tappar ju faktiskt spelare nästan hela tiden. Det är väl, man får väl hoppas på Eskelinen då kanske. Tar en straff i den här matchen och var ju suverän i fjol och lär väl bygga vidare på det. Där borde det finnas potential att kunna sälja. 5 Mike Sema mål till så kan de sälja honom också. Ja. Precis, det var ett snyggt mål. Sen tänker jag också när det gäller om att gå tillbaka till MFF och startelvan där. Vi har varit inne på det tidigare. Det är konstigt att det inte har kommit in någon mittback. Och Rasmus Bengtsson som gör, visst han gör liksom ett klumpigt misstag här, men sen när han var riktigt, riktigt bra i MFF så har ju han varit med om ganska tuffa skador och sådär. Och problem med lungorna och allt möjligt. Och där finns det ju någonting som de måste lösa när det gäller speciellt mittbacksproblematiken. Och sen dessutom tänker jag att MFF är favoriter till guldet, men vi ser ju också resultaten i de här
första två omgångarna, när vi tänker alltså alla matcher, att det är ganska många, om man jämför med när MFF senast vann SM-guld, det är ganska många andra lag som har betydligt bättre offensiv nu än 2016 till exempel. Absolut. Men vi går vidare och jag tycker att vi landar i måndagen, IFK Norrköping, AIK, där det slutade 0-0. Och ett oavgjort resultat var väl kanske på förhand inte sådär någon vidare skräll med tanke på vad ingångsvärdena var här. Att Norrköping hade gjort bort sig och torskat i premiären. Och för AIK väldigt viktigt att inte förlora här heller. Och det gjorde man ju förra säsongen. Men vad säger vi om den här matchen? Det var ju ett Norrköping som inledde ganska starkt. Ja, det var plattan i mattan. Det var ju fullständig överkörning första 30 minuterna får man nästan säga. Och det där har man ju sett förut. Alltså där såg man i fjol från Norrköping att de vill gå ut och döda matcher första halvtimmen. Och de vattnar sin plastmatta där så att det går fruktansvärt fort. Och det är egentligen bara Norrköping som behärskar det spelet. Djupledslöpningar från alla håll och kanter och pådrivna av Simon Thern och Fransson centralt. AIK som vill spela någon helt annan typ av fotboll. Man vill ju dra ner tempot och liksom kontrollera matchen utan att äga boll. Liksom shape som de själva uttrycker det. Men här går det för fort för dem. De hänger inte med och man har inget alternativ som kan sträcka på Norrköping utan det är två mötande svårvärdar så att Norrköping bara liksom de griper tag i AIK på deras offensiva på AIKs defensiva planhalva. Så att problemet för Norrköping är väl att de inte gör mål här under sitt momentum. Och faktum är att de inte skapar jättemycket chanser heller. AIK är ju tillbaka i sitt stabila försvarsspel som vi inte såg under kuppen. Det är två bra lägen. Thern har en nick som blir ner och en jättefin räddning på. Sen har väl Haksabanovic ett skott. Annars så tycker jag att AIK har ganska så bra kontroll ändå. Och släpper inte till särskilt mycket målchanser. I andra halvlek så mattas Norrköping lite. Det går ju inte att spela sån där fotboll. Nej. Över 90 minuter. Det är fullständigt omöjligt. Och AIK får lite kontroll på det, växer in i matchen och tar över matchen. Och är ju närmast ett vinstmål. Framförallt Obasi som eller Gerson räddar på mållinjen då. Och känslan är, jag tycker väl någonstans att Norrköping är det laget som imponerar mest i den här matchen, men ändå känslan är då man blåser att ett kryss är ganska rättvist. Mm. Vad säger David? Nej, jag tycker det var ganska bra sammanfattat utav herr Hoffman här. Jag är lite förvånad över laguttagningen som AIK gör. Vad tänker du på då? Jag skulle nog haft Elionossi på mittfältet redan från början. Jag skulle inte ha startat med Ylätupa. Han hade det tufft. Ja, väldigt tufft. Och just det med att ha någon som kan sträcka på laget. Ja, ha någon som skulle kunna gå mer tydligt. Det tror jag hade behövt. Alltså det kommer liksom inte som en överraskning för någon att Norrköping skulle gå före på det här sättet. Nej. Och när de går så kan de bli lite ivriga. Då öppnas det liksom ytor bakom. Det skulle kunna vara liksom att kanske Jack Lane hade startat. Sen har ju Obasi en fruktansvärt dålig insats igår genom hela matchen. Mycket av det som AIK skulle behövt hjälp av honom i första, att suga in bollar, få upp laget, så hade han ju en väldigt mycket bolltapp som gjorde liksom att de liksom hela tiden kom tillbaka mot AIK. Så att det var ingen bra insats av Obasi. Och där är väl frågan om, är det rimligt att han startar? Känns nog mer rimligt att Henok Goitom, som också är lagkapten, bör gå före honom. Men undrar vad Henok tänker då med Ylätupa, Obasi, Elionossi och Lane egentligen som kliver in före. Nu är Ylätupa nere på mittfältet. Det känns jättekonstigt. Nu kom Henok in och gjorde det bra. Norrköping därifrån, däremot så tycker jag, du nämnde Thern, och jag tror vi sa det förra veckan också. När Thern är med och Thern är bra, då är Norrköping bra. Alltså, som länkspelare mellan liksom, mittfältet och anfallarna så är han ju helt suverän. Och jag tänker på passningen han drar till Larsson där i andra. Den är ju
riktigt delikat. Ja, det är mycket initiativ från honom. Ja. Han är ju inte, han har ju liksom den här förmågan att inte nöja sig med ett mönster. Det finns ju spelare som har det, som försöker arbeta längs ett mönster fast det inte funkar väldigt länge hela tiden. Typ att de försöker snabba. Jag tycker i hans fall så han kan bara skita i planen och bara göra någonting helt eget ibland. Och det, den förmågan från ett innermittfält framförallt, det mår de väldigt bra många gånger i Norrköping. Plus det här att han biter ifrån när matchen rinner iväg på något sätt åt dem lite grann. Typ. Att det, ja. Men någon som jag måste lyfta återigen för andra matchen i rad i AIK, kanske inte syns så mycket, men det är Sebastian Larsson. Jag tycker han är, gör ytterligare en fullständigt briljant insats i att liksom skära av, få stopp på Norrköping i, liksom när de är på väg. Liksom, så är han uppe och liksom blockar vissa passningsvägar och passningsalternativ som gör att det inte blir så farligt, att de kanske inte kan skapa det som de hade hoppats på. Han är i mina ögon den klarast lysande stjärnan i AIK. Och ja, liksom, han är liksom outstanding. Och liksom, just man ser också i spelet hur, att han är liksom på en egen nivå nästan. Vad säger ni om Jack Lanes inlopp då? Han får ju ändå 45 minuter. Han, ja, och är ju oslipad. Han behöver jobba på vissa grejer, men som han ändå bidrar med sin spets. Alltså inte bara det här med att man, när man har bollen, att det finns ett djupledshot, utan som man sätter press på backlinjen också. De, alltså han är uppe i pressen så snabbt så att man märker att de blir stressade, Norrköpings backlinjen. De kan inte ligga lika högt för de vet att de har det här hotet konstant. Han har ju inte bollen jättemycket, men när han väl får det så blir det ju också väldigt farligt och kommer till avslut några gånger och har dessutom ett jättefin passning in till Sebastian Larsson som kanske börjar mål där. Så att han verkligen kommer in med någonting som AIK inte har haft tidigare. Och 17 år, det kan ju bli precis hur bra som helst. Men jag tycker det är konstigt för hans del att han bara stannar i svensk fotboll i 3 månader till och sen ska sticka utomlands. Han skulle må bra av att lira i ett lag i Allsvenskan på högre nivå under en längre tid. Han ser ju verkligen, han ser ju grön ut, jag håller med dig. Ja. Alltså det, pressen och vissa saker han gör är verkligen nyttiga i den här matchen och så vidare. Men med bollen och sådär så, det tyckte man såg i BP också, han har en bit kvar. Liksom. Ja, ja, det är en annan sak att spela i BP och försöka rädda dem kvar, framförallt med ett lag som kan ställa om mycket mer då än att spela i ett topplag som AIK. Jag tror att vissa matchbilder kommer säkert vara nyttig för dem och så vidare. Ja. Men svårt att se att han får så mycket speltid att det blir... Ja, jag tror inte han gör en start i AIK, om jag ska vara ärlig. Jag tror att AIK kommer att gå runt på Basi, Goitom och Tarik och sen att kunna slänga in honom just så här för att kunna hota. Och jag tror att han kommer göra start i AIK. Någon starta, okej, kanske. Men det är ingen, jag tror inte det blir en startgubbe i AIK. Det är jag rätt övertygad om. Att det är inte därför man har plockat in honom. Vad säger ni om AIKs transferfönster då? Man landar ju Jack Lane på deadline day. Och sen har man Torinsson. Man har väl, vad är det, 6 spelare? Siktorsson. Siktorsson, förlåt. Ja. Man har 6 spelare i princip på anfallspositionen. Ja. För tidigare under transferfönstret så sa Björn Westerholm det är en gubbe ut, en gubbe in. När det var Robin Jansson out och Mets in. Sen helt plötsligt bara dunkades det in forwards? Ja, Lane just är väl någon lösning som blev klar sista dagarna. Jag tror att där betalar man nog ingenting, utan det var nog franska klubben här som bara kände att han måste vara en klubb här nu. Det blev ju väldigt stressigt för alla inblandade också, tror jag. Och då tror jag att AIK känner, med tanke på att Siktorsson mer är aktuell framåt sommaren, att, och det är en spelartyp vi inte har i truppen, att ja, men vi tar gärna emot honom och så kanske bygga en långsiktig relation om han ändå vänder hem också. Siktorsson är ju väldigt spännande på sikt, om han kan bygga upp sig och hitta tillbaka till någorlunda den nivå han var innan, så blir han ju en väldigt bra svensk spelare. Så att AIK landar väl ändå i ett ganska bra fönster. Men det är Kristoffer Olsson, ersättaren, finns ju inte riktigt där. Ylätupa, svårt att veta vad han ska spela i det här 3-5-2. För mig är han en ytterforward som behöver rätt mycket fria tyglar och inte kanske i en offensiv mittfältsroll. Ja, men såg man Kristoffer Olsson, visst, han var ju fantastisk sista tredjedelen med sina fötter, men han hade ju lungor som ingen annan. Han sprang överallt och bidrog jättemycket i det defensiva spelet. Ylätupa ska ju få tid, han har ju långt kontrakt, men det är ju ingen som kommer att ersätta Olsson det närmaste året. Nej.
En annan som är i, det är ju Totte Nyman tycker jag, som ändå såg först, kul att se att han är tillbaka och springer som han gör. Han springer på allt, känns det som. Men det där är ju någon som Norrköping kommer få hur mycket nytta av som helst. Det är ju en riktigt smart spelare, och vet ju också vad han levererade i landslaget innan skador. Och om han säger att han är liksom fysiskt sett helt tillbaka, utan det är bara en touch, alltså att han saknar den matchtouchen och sådana saker, så kommer det där bli riktigt bra. Tillsammans med Jordan Larsson, som jag tycker han ser bättre och bättre ut för match som går. Och jag har liksom tänkt ganska mycket på det här målet han gjorde mot Helsingborg. Det är inte många som gör ett sånt. Dels är passningen är briljant från Fransson, men avslutet är ju klass. Det där är ju en kille som, om han fortsätter på den här resan, kommer ju ta sig hela vägen upp till... Och du hade rejält förbättrat Haksabanovic igår också från premiären, ska man säga. Som var väl kanske Norrköpings bästa spelare fram tills han blev utbytt. Mellan linjerna hela tiden, uppvärderade bra. Terroriserade ju faktiskt AIKs vänsterkant ganska ordentligt första 20 minuterna. De var där ute, både han och Smith, som kombinerade mycket runt om. Mm. Så jag tyckte för Norrköpings del så var det väl de bra grejerna med det här, var att de skakade av sig Helsingborgs-matchen. Ja. Visade att liksom, det var mer bara att en liten... Alltså, jag håller inte svacka. Med. Ja, gör inte det? Nej, jag håller absolut inte med om Haksabanovic. Han spelar väldigt mycket för sig själv och gör väldigt lite för laget. Han avslut, märkliga avslut som han, jag vet inte om han riktigt tror på när han tar de skotten utifrån. Verkningsgraden utav det han gör blir sådär, utan det som... Ja, nej, jag tycker inte att alls att han var lika ödmjuk på något sätt som förra gången han var i Allsvenskan och i Halmstad än vad han är nu, utan gör väldigt mycket för sig själv. Tydligt och talande bild är ju när han står mot Sebastian Larsson, så börjar han köra elvispen över bollen ungefär. Han är ung, David. Jo, men Sebastian står bara och undrar, vad håller du på med? En elvisp på mig, det funkar inte. Nu får jag bollen. Inte så... ung referens. Eller, elvisp. Ja. Men så att det, nej, jag tycker inte alls att han... Generationsfråga, det är det som är grejen. Nej, jag tycker inte att... Han elvispar sig förbi och dunkar in den bort. Jag tycker det var ett klart steg i rätt riktning. Han har ju haft frostskador, Haksabanovic. Ett avslut hade han, och det var ju efter... Ett på mål, hade flera skott utanför. Så han var initiativrik och involverad. De ligger på södra promenaden nu. Någonstans. Men alltså, Totte Nyman Larsson, alltså, det är vilken dröm att få spela anfallare bredvid Totte Nyman. Ja. För det är, kollar man statistik, det är ingen, han gör ju sällan mer än 10 mål en säsong, men han är ju så otroligt nyttig i spelet. Han löper ju konstant. Och kan Larsson, vilket jag hoppas att Norrköping satsar på, för som sagt, potentialen är skyhög där, och kan han bara liksom någonstans röra sig någonstans centralt där, så kommer det dyka upp så otroligt mycket lägen för honom, och när självförtroendet växer ännu mer, det känns som att han har mer självförtroende i år, då kommer han ju bomba in mål. Han fick ju mycket speltid igår också, och det känns ju som att när han får starta nu här och de satsar på honom och han har gjort mål och han har varit bra, det som har saknats är ju förmodligen självförtroende i hans fall. Och så håller han Kalle Holmberg utanför laget till och med som det är nu. Och jag tror att den där frontion som blir där med ditt hatobjekt då, och de andra två, så kommer när den klickar ordentligt med Fransson och Tern i spel, så blir det inte, och så Binacco in till vänster kanske istället för Torreinsson. Det är ju inte så att de behöver oroa sig speciellt mycket. Nej, men alltså, nu möter de ligan. Tycker att Binacco är bättre än Torreinsson? Jag tror att han kommer starta. Okay. De möter ju seriens bästa defensiv igår. De leder mot vilket annat lag som helst med 2-3-0 efter första halvtimmen igår. Det går inte att hänga med i det där tempot. Det går så fort så att det är... Sen ska de klara av att spela det där på vanligt gräs. Det ska de också. De behöver de inte spela så många gånger på. Men, och de har redan avverkat en. Men ja, jag säger det. Tele2, de ska inte vattna den mattan när Norrköping kommer på besök. Då sandar de. Ja, får sanda. Exakt. Får man spela på grus? Nej, så bara seriöst, man får ju spela på plats. Ja. Det var ju Sebastian Larsson var ju väl artikulerad i den här frågan igår, måste jag säga, för att han hade en bra analys av det på något sätt, att behöver man inte hålla med honom om då det här svartvita synen på att vi ska ta bort allt konstgräs så som han tycker. Han pratade om helheten och att domarna måste hänga med i den utvecklingen också, och det är ju flera som har pratat om tidigare också. Men han hade väl ett ganska tydligt exempel igår. Att det var ganska mycket gula kort som delades ut till AIK, framförallt i första halvling. För de hängde inte med när Norrköping sprang runt dem. Och då blir det ju såklart en väldigt AIK-präglad vinkel på det hela. Domarna måste anpassa sig till att vi spelar på konstgräs. Vi kommer komma in senare i duellerna och så vidare. Men jag tror att han har en poäng kanske i att även för domarkåren och sådär, att man lär sig
anpassa nivån på vad som är en varning och inte och så vidare när på de här matcherna, för att duellerna ser helt annorlunda ut. Det har han helt rätt i, framförallt när det är blött liksom. Det är ett annat fysiskt spel, ett annat närkampsspel som äger rum. Och Norrköping vet det här, så att de är inte dummare än att de gör som Simon Thern gör och liksom i vissa avseenden och liksom försöker se till att AIK sparka bort sig lite grann på det. Men jag tror att han har en poäng i att det behövs en domarkår som kanske över tid i alla fall utbildas i att lära sig bedöma situationer lite olika sätt på de här. Det är jättebra poäng. Och Bassis gula kort är för mig inte, alltså, så långt ifrån ett gult kort man kan komma. Jag minns inte vad som såg. Nej, men det är precis för mitt linje ungefär. Jag stör mig på domare som viftar med de gula, alltså gult kort ska ju vara någonting som är. Det är ju en grej till nu. Ska det vara en Roddick-grej? Ja, fan, you're out, liksom. Eller hur? Det är Roddick-grej på det. Så springer runt och viftas. Och så de här idiotin med att man liksom ackumulerade kort och så blir man avstängd av match längre fram. Ja, det kommer vi till där framåt slutsidan, så tar vi upp den som vecka sedan. Ja. Ska vi gå vidare då? Det spelades ju några andra matcher under måndagen också. Örebro-Djurgården. Vi har ju knappt sagt Örebro i den här podden under 2019. Det är väl läge att göra det nu och då är det framme. Sågen som gäller. För att, det var ju, tittar man på den här startelvan och anfallsparet Prodell-Strandberg är för mig ett väldigt bra anfallspar på pappret. Ja, det kittlar ju faktiskt. Och till deras nackdel så fick de ju knappt en enda boll att jobba med. Och om vi börjar i liksom, Örebros sida så är det ju en bedrövlig insats. Och man är ju ett sämre lag än Djurgården på pappret, absolut. Men man ger ju inte ens Djurgården fight. Man har svårt att få tag i bollen, men man får inte igång pressspelet. Helt okej jobb i backlinjen. Första halvlek, bit in på andra, men... that's it. Gerzic säger ju sen också efter matchen att vi får oss en fotbollslektion här, och det vill jag också trycka på att Djurgården gör ju en väldigt väldigt bra match här. Så det är intressant med Erik Berg tillbaka och Astrid i elvan här. Berg Danielsson sätts inte på sig jättemycket prov, för att dels är Örebro dåliga, men Djurgården också ser till att Örebro inte får skapa några riktigt farliga lägen och skicka några långbollar. Och det är ju perfekt för Berg och Danielsson. Jag tänker på det där mittbacksparet, att vad är inte perfekt för dem? Alltså det är ett monstruöst mittbackspar som Djurgården har det där. Det känns som det är ju allsvenskans bästa mittbackspar. Ja, kanske, det kanske är det. Det måste det vara. En fyrback är det väl? Erik Berg är ju på en egen nivå. Ja, han är väldigt och Danielsson har man blivit väldigt imponerad av. Ja. Så att, det där är ju en... Och nu är Vittre då. Har de en högerback som... Han har väl bäst skott i laget. Ja, verkligen så. Va? Men sen ser man ju också med det som funkar väldigt bra med hur Kib och Tolle vill spela när Astrid är inne på banan. Det är ju att när de möter till exempel ett lag som Örebro som i försvarsposition spelar med fembackslinje, då är det ju... Då ställs det ju lite krav på hur man ska luckra upp det. Då har man en Astrid som när man vänder kan slå en perfekt crossboll ut till Ring eller Vittry. Och så drar man isär och så snabbt tillbaka till andra sidan. Och kan även hitta instick till Toraj eller Bergkrot eller Ring och så vidare. Så att här gör ju Djurgården en väldigt bra match. Det är ju lite sådär när bara står 1-0 att ja, men du vet, kommer en hörna här nu på Örebro och så kan du knoppa in dem. Men så får de ju det där 2-0 och 3-0 ändå välförtjänt. Och Toraj har ju inte riktigt värme bollen i början av matchen, men sen kommer han in i det och springer offside lite då och då. Sådär. Men, så som han har väl fem offside per match ungefär. Hur såg Strandberg ut då? Alltså, det är svårt att värdera Kalle Strandberg i en sån här match, för han får ju knappt en enda boll att jobba med. Man ser ju att han har ju de där kvaliteterna som man har sett förut när han ibland någon gång i matchen får driva med bollen, men alltså Örebro hade inte en suck i den här matchen. Jag såg bara sammandrag av den i mitt jag jobbade på Norrköping AIK, så såg jag även sammandrag och sen siffrorna som kom ut från det här. Du såg ut som du säger ut som en fullständig överkörning spelmässigt liksom. Och då, men man, på samma sätt som man imponeras av Djurgården då, som får igång någonting som kanske inte fick igång på samma sätt mot Sundsvall, så undrar man ju vart det där ska sluta någonstans, för att det var ju inte så det
skulle se ut efter ett års arbetande med det här spelarmaterialet, mer eller mindre. Nej, ser det ut så här så åker de ju ur. Men jag tror inte det kommer se så här bedrövligt ut. Eller det kan inte göra. Kan inte riktigt göra. Men de kommer nog få det tufft. Och de måste ju hitta något sätt att sätta den där anfallsduon i arbete. För den är ju vass. Ja, bestämmer de sig nu i Örebro för att spela så här då, med tvåmannaanfall, så blir det ju intressant att följa just den nu. För förra matchen var det Omo, Prodell och Bertilsson då, i en 3-4-3. Men det är klart att när du tar in Strandberg så måste du spela honom. Och Prodell vill man ju se där uppe också. Så att det är ju bara att trumma vidare på det här och försöka få det att fungera. För att jag tycker på... Ja, ser man det där framför sig så borde det kunna vara ganska bra. Och det är ju två anfallare som kompletterar varandra också i hur de spelar. Så att, på så sätt finns det väl hopp, men jag såg inte matchen, men det låter ju oroväckande. Men highlights så kunde det blivit 5-6-0 till Djurgården. Ja, och ska man hitta någon uns kritik på Djurgårdens insats här, som jag tycker nästan är fläckfri, så är det väl att det bara står 1-0 ganska länge. Det är ändå farligt. Det ska vara 3-0 i paus. Och alltså, sådana matcher kan ju faktiskt, det kan ju, man pratar ju om rån ibland, det hade ju kunnat hända här. Så tycker jag det är verkligen... Hade du det verkligen? Nej, kanske inte. Men man vet ju aldrig, du vet, en kontring som straff eller vad som helst. Men en spelare som är värd att nämna är ju också Karlström, som får någon liksom återupplivas här 2019 och får någon slags registerroll i Djurgården. Så där, jag vet, försvararna tycker, speciellt mittbackarna tycker det är otroligt... skönt att ha honom, att hela tiden spelbar. Och gå före Walker här, för det är ju en ganska anmärkningsvärd petning av Walker, får man säga, med tanke på hur... Det blir intressant hur de gör nu när Astrid är redo. Nej, men sådär, att starta. Både han och Augustinsson på bänken, det är lite för... Det är också, och check, jag är faktiskt en... Jag var lite så här, jag var inte förvånad, för att vet ju att tränar du och verkligen gillar Tjeck och det han gör på banan. Men jag hade kanske velat se Augustinsson, men Tjeck gör ju en väldigt bra match här. Så att, han stärkte ju sina aktier. Som en försenad version av en... Med Karlström fattar man, för det finns ju inget band som är lika starkt som det mellan den förrätta BP-tränaren och den förrätta BP-spelaren i svensk fotboll. Det är en helt hutlös kärlek som uppstår däremellan. Så att de värderar Karlström högt var ju... Och så Sirius-bandet här. Ja, men jag menar det. Det är ju som en förlängning av det. Det är ett nytt band som uppstår här. Vi var ju faktiskt ute och kollade på träning med Djurgården. Och just nu pratar om man nu ska använda ordet regista. Så spelar de stort spel, två mål, Karlström med väst. Så att varje gång liksom laget spelar offensivt så var han med det laget. Han har ju faktiskt ett briljant passningsspel. Både i det långa och det korta. En galet fin bolltouch och liksom bra blick för spelet och så. Det enda jag kan tänka lite grann är väl hans snabbhet liksom sådär. Han tar sig inte förbi sin gubbe, alltså gör sin gubbe där. Men däremot om han får lite tid att stå och liksom sätta de här bollarna så är han ju riktigt, riktigt bra. Och det är ju liksom lite grann frågetecken vi har runt Ulvestad, Karlsson, Ajdarević. Det är ju farten där. Ingen av dem är några som, om vi pratar om Tern tidigare, som liksom kan ta bollen och själv liksom gå mot liksom motståndarna försvaret. Utan här är de väldigt beroende av att Bärkroth, Ring, Toraj eller Vittry då kommer och liksom öppnar upp möjligheter med sina löpningar. Men att det är Ajdarević och Karlström som har ett passningsspel som är av högklass, ingen snack om saken. Sen är det faktiskt kul när man står och kollar på träning och så ser man några som gör det bra och sen så får det genomslag också på matchen. Vittry var jättebra på träningen rakt igenom. Just att han verkar ju kunna springa hur mycket som helst upp och ner på planen. Fick kommentar av en... spelare, den här jävla norrmannen. Han gav sig liksom inte. Han var hela tiden där så fort de fick bollen. Och sen så var det med Erik Berg. Jag skulle säga att det är det viktigaste tillskottet nu för Djurgården efter hans skada. Mm. Och även på träning hur mycket han betyder. Dels hur lugn han är med bollen, men framförallt hans snack, hur han berömmer. Liksom bra, alltså lyfter men även ställer krav, pekar vart folk ska ta vägen och sådana saker. Så att han är ju precis som Jesper sa liksom en riktigt hög nivå, det ser man också. Plus att han har ju, men vi pratar om Karlström, tycker du att de är skönt med honom som en passningsfot.
de har ju Berg också som kan sätta upp riktigt fina bollar ner från sin position, så att det är inte problemet. Sen är det, ska jag säga, sen Bråtveit. Herrejösses, jag kom upp och tänkte, är det någon Juni som står där borta i målet? Alltså det var oerhört mycket misstag och sådana saker. Och då sa de, nej men han tappade lite grann självförtroende kanske efter Sundsvallsmatchen. Att det var, liksom, efter den hände någonting. Jag kan säga att det var livsviktigt att det blev en hållen nolla i den här matchen. För, han har varit lite svaj. För honom just. Att liksom kunna gå in och liksom bonka igen det där målet och förhoppningsvis då kunna jobba tillbaka. Ja, Djurgården har ett problem också som kanske inte syns så mycket i den här matchen. Det är ju yttrarna Ring och Bärkroth. De tar sig inte förbi en enda spelare en mot en. Och det är ju ofta i matcher när till exempel Astrid då kommer skicka de här bollarna och det krävs att de faktiskt gör en gubbe, till exempel mot en fembackslinje. De klarar inte av det. Så att där har ju tränarna liksom huvudvärk, vad ska de göra? Chilufa. Ja, precis. Kommer väl att... ja, jag vet. Men när han är tillbaka, han blev imponerad av. Han har ju sin speed. Han går ju ofta förbi sin gubbe. Bärkroth borde ju kunna göra det också. Det är väl det han gör. Eller vad gör han annars? 0%. Ja, det är konstigt. Ja. Det är märkligt. Vad sa du? 0%. Det är frostskada där med dem. Ta sig förbi. Man mot man. Men en väldigt stark insats av Djurgården borta mot Örebro. Bara säga, Örebro, de kommer aldrig åka ur. Alltså med det där laget. Det tror inte jag heller. Nej, det gör de. Nej, men så här usla kan de inte vara. De kommer komma, men vi måste börja hitta lag som ska åka ur nu. Och det, ja. Det är svårt alltså. Men jag tar det ganska... Sirius gör det inte. Nej. Lorentzon, Almebäck, Rogic... Garcic, Mårtensson, Prodell, det här är erfarna spelare. Ja. De kommer börja ta sina poäng och tugga igång och få bra prestationer. Men däremot kan ju då Kjell få en del kritik om det inte här börjar se bättre ut. För att då börjar man titta på materialet och börjar känna har jättebra att det blir kravställande på tränaren att det här måste faktiskt se bättre ut. Å ena sidan ja, men å andra sidan har han ju fått ett vote of confidence som är nog jävels med tanke på att han har blivit då manager. Jo, absolut. Liksom ja, det... Så att där tror jag de sitter ganska... De enda då som eventuellt skulle kunna ha en skev bild av tabellpositionen, det är de i Örebro styrelse som pratar om en 56:e plats och Europaspel som gjorde att Axén hoppar av. Men jag tror de någonstans börjar förstå också att verkligheten ser annorlunda. Det är väl första gången det var utmanande om guld inom... Det var en femårsplan. Med guldkandidatur. Ja, det var väl slåss om Europaplats inom fem år. Det är väl bra ambition. Det man tänker på bara att det här är ju en av dem som har inne på sitt andra år. Alltså som där liksom, det behövde inte imponera rakt igenom första året, men det fanns en långsiktighet i alltihopa. Så känner jag att det är kanske viktigare nu att även om resultaten inte duggar in, att man får se en spelmässig utveckling. Nu ska man komma ihåg att Örebro har förlorat ett par spelare som var väldigt centrala för vad de byggde upp under förra säsongen, framförallt Besara och en eller två till. Men man tycker att det kanske att oavsett det så tålamodet kanske inte är exakt vad det var förra året här. Och det kommer jag att... Men vi ska också säga att det är starkt att få in Strandberg. Alltså att, jag tror att konkurrensen var ganska hård från rätt många klubbar om att få honom. Och det här gör ju Örebro och Axel Kjell en bra grej. Absolut. Verkligen. Ett lag som många, inklusive mig själv, skulle tippa att det skulle få det ganska tufft i år, kan ju fortfarande få det, absolut, är ju Sirius som nu leder allsvenskan efter två gånger. 3-2-seger mot AFC här och Filip Haglund gör mål igen till exempel. Kalle Larsson gör mål igen. Och Kalle Larsson gör mål igen. Det här gamla gänget vägrar ge sig. Verkar det som. Man blir inte av med dem. Eller? Var är Christer Gustafsson? Skada eller? Det är din trotjänare. Ja. Så fort du nämner honom så... Han är förbannad. Jag har jinxat honom. Ligger vi bland fiskpinnarna inne i frysen? Han är kvar i klubben. Det är det som räknas. Ja, men och Rydström. Vilken pangstart han har fått verkligen. Med Sirius. Ja, verkligen. Det, man känner ju att det är bra för dem att ha en poängbädd tidigt här. Fortfarande, eftersom man... De hade 5 poäng efter 12 matcher i fjol. De har 6 efter 2 nu, så det är en flygande start för Sirius. Och det här är som året innan det, ju, när de var uppe. När ja, de en bit in i maj. Det här visar ju också på att en försäsong då inte behöver ha så stor betydelse, och snarare kanske att den fick betydelsen i att okej, vi är uträknade av alla. Folk tror att vi åker ur. Är det inte dags att knyta näven och visa alla vad vi kan? Så att, imponerande start och Filip Haglund, han såg att han hyschade AFC-bänken va?
efter målet. Hur är det? Han var ju och pratade ut efteråt och sa att nej, men jag har inte glömt vad AFC gjorde mot mitt kära Bromma pojkarna. Ja. Den där. Jag undrar, men, ja, jag tänkte också på det. Vem var det. Eller var det bara så att han vill liksom minnas tillbaka när han var utlandsproffs? Ja, nej. Det är ju, det var en spelare som nästan alltid ska skildras som att ja, han spelar fotboll med vänsterhanden. Han gör bara för, vid sidan av, han håller på med andra grejer. Så är det ju oväntat mycket känslor involverade. Ja. Men ja, det är ju härligt ändå, tycker jag. Att han visar liksom sitt klubbhjärta för Brommapojkarna där han slog igenom. Och det är ju viktigt upp för Sirius också att Elias Andersson nu är tillbaka från sin korsbandsskada. Och det, där har de, alltså grejen är så här med Sirius, de har spelare som är bra i det hela, men har ju mycket liksom, rutin. Ja, men haft alla jävla skador hela tiden. Om de nu kan, alltså Jeppe Arvidsson, en liten personlig favorit hos mig, kan komma tillbaka, han har suttit över två matcher nu, så stärker de ju liksom ännu mer. Och apropå uppspelsfötter och sådana saker, så får de en riktigt bra där. Men det, om de kan hålla sig friska, så är det absolut ett lag som jag ser hänger kvar i serien. Så det är inga konstigheter. Men däremot så blir ju, alltså det är en viktig säsong, inte bara för klubben Sirius, och de omsätter lite och så här. Men det känns ju också, som vi pratade om innan, det kanske var med Henrik Rydström, att det är viktigt för honom också att börja definiera sig som fotbollstränaren Henrik Rydström, inte som inte som fotbollsspelaren Henrik Rydström. Och det var han ju alltid, skulle alltid vara på något sätt i Kalmar, att det är liksom, kommer inte ihåg när han spelade. Men nu blir det liksom att han står här på... Och kanske är bra att lämna Kalmar av det skälet. Ja, för att bli en fotbollsarbetare snarare än en Kalmararbetare. Liksom. En ASS-tränaren som också är här länge, som är mycket viktig, som på något sätt kan bygga, som kan bygga vidare på det. Jag är förvånad över ändå att Tor springer runt på det där mittfältet, med tanke på hur det såg ut när han kom tillbaka förra året. Och jag tror inte att han är i sin livs bästa form. Man är ändå överlevt. Hitta någonting. Man har överlevt sitt tränarbyte. Och det är ju liksom så att då måste ju Rydström... Och ska också säga att trotjänare, så är väl han en trotjänare. Absolut, så bör men ja, han försvann där i två år. Och visserligen för något väldigt bra då, att han var pappaledig, men... Kom också in senare i det här bygget än vad de andra gjorde. Ja. Han heter ju Cirelius, inte Sibelius, ska vi säga, till vänster på mittfältet. Men jag, gällande skadeprö, jag pratade med Råp och han berättade ju det att de har ju tränat... Nu får de egentligen börja träna lite på studenterna som är klar nu, på deras... i en konstgas matta, men den är bättre för de har tydligen tränat på någon form av filtmatta där i Uppsala och dragit på sig massa skador här under försäsongen, så nu får de ju ordentliga träningsförhållanden. Det är alltid facilitetsmisär, ja. Sirius. Det var precis, och Rydström bytte väl, vad heter mattan nere i Kalmar där som Gasten. Ja, kom man upp till Uppsala och fick samma skit. Men nu är de inne på nya arenan här och då kanske också blir ordning och reda och slipper de här skadeproblemen. Det är ju också kul att det heter liksom, nu var det premiär på nya studenter och halva arenan är inte färdig. Nej. där kameran låg var det ju bara en enda stor grop. Typ. Men det blir nog härligt när det väl blir klart. Väldigt starkt av Sirius att ta 6 poäng här på första 2 matcherna. Vi rullar vidare till Hammarby Kalmar FF. Kalmar då som torskade mot Sirius i första omgången och Hammarby som fick 1-1 med sig från Borås. Och här slutade det också 1-1. Ska vi börja vid slutet då, där det var kaos vid bortdömda målet, där Djurgic då knoppade in 2-1, men linjedomaren vinkade för offside. Och det visade sig att det var ett korrekt beslut, men det förståeliga skäl så blev ju många supporter upprörda som tror att det är mål. Det visades repriser på målet, vilket gjorde att folk blev ännu mer... Det är en vinkel som gjorde att det såg ut att vara onside först. Också. Ja, och det här blev ju en debatt. För bara säga det med att när man säger att det är... Fast, så här, jag vill inte hänga ut domarna på något sätt, men det är ju vanskligt det där när man tar tv-bilderna, även fast de stannar till. Det är ju en EVS för, och många av dem, det finns en som heter Johan Härdfeldt bland annat, som är svinduktiga. Men allting handlar ju om att där de väljer att stoppa liksom bandet, alltså uppspelningen, och sen dra liksom linjen. Och om de väljer, jag vet inte,
ja, några hundradelar eller vad det nu kan vara. När de, så där bedömer jag att de träffar bollen, men det kanske är lite grann innan. Då hinner man göra ganska mycket med en överkropp. Mm. Liksom, så att vi får ju en sanning, men jag skulle inte säga att det är en absolut sanning. Det skulle kunna vara onside eller liknande. Men det de har tagit fram så är det ju tydligt att överkroppen på Djurdjic är nedanför den linjen. Liksom, så. Så att det är... Ja. Mm. Men det blev ju en liten debatt här om man ska visa repriser på, ja, men, på arenorna vid känsliga situationer. Jag var med och pratade med Alakim och Sten om det där efter matchen där, när de citaten kom fram där. Och jag förstår dem faktiskt allihopa, för att det blir ju konstigt att veva någon sorts inofficiell vargranskning av alltihopa på storbildskarmar, så att man, domslutet kommer inte ändras, det utvärderas överhuvudtaget inte, men publiken får tillgång till bättre reprisbilder än domarna. Och då riktas ju såklart i stunden sätta extremt mycket ilska om det blir fel. Nu var det ju rätt den här gången, vilket jag tror att det kanske också lugnade ner situationen lite grann när det kom fler bilder sen än den första på storbildskärmarna där inne. Men vad de säger är att de upplever att deras säkerhet äventyras. Det måste man ju ta på allvar ändå, tycker jag fortfarande. För som det var nu kastades det in saker mot assisterande och sådär i vrede precis efter att det hade hänt. Och det har ju hänt, det händer ju lite då och då att det kastas in saker. Det kan komma gånger när det kastas in fel saker eller träffas, de träffas av fel saker. Så att det var ju till och med supportrar inne på planen ju. Ja, men jag tycker att det är en, ja det var det också. Jag tycker att det är en, jag tycker att det är en, så länge vi inte har VAR så tycker jag att det är en onödig grej att det ska vevas repriser inne på arenan på det här sättet. TV-bilderna är ju bara att köra på, liksom för den som kollar på TV. Men att man erbjuder då en sorts folkdomstol där inne, möjligheten att uppröras över vad som kan vara ett felaktigt domslut. I synnerhet i ett sånt här fall, som du säger, det är ju nästan omöjligt även för den som tittar på det efteråt. Och vi går verkligen att titta och tillbaka och tänka att ja, men kanske är ändå on offside. Var det där han träffade bollen, eller var fan, det där? Liksom, det, och vad händer då? Så att jag tycker att de har en väldigt vettig poäng att det är onödigt att köra in på arenan så länge vi inte har VAR. Är det VAR, då får vi alla kolla. Jag kollar med. Jag tycker att känsliga situationer, just för att skydda domarna, ska man inte visa på arenorna, för att det kan bli sånt kaos. Det finns ju en problematik, för jag tycker också att de som, du ska på något sätt belönas av att gå och se fotboll på plats. För att det ska inte vara så heller att du får, det är najsare att se matchen hemma. Du ska få tillgång till bra bilder. Men jag tycker ändå att så här, visa repriser på allt möjligt, på klara mål då. Då får man ju kanske sitta och liksom så här definiera. Varför visar de inte? Det var onside alltså. Exakt, det blir någon konstruktion. Ja. Nej, men vissa sekvenser kan man ju visa. men andra inte helt enkelt. Nej, jag håller inte alls med er. Jag tycker man ska visa allt. Det kan inte vara så att man får en sämre upplevelse för att man går på matchen jämfört med hur man är. Jag tror inte du får så mycket, så jag tycker det där är en liksom påhittad behov av att titta på det där. Det är väl så att ofta jag upplever så här, varför visar de inte repris? Jag vill se grejen, situationen. Ja. Ska jag behöva ta upp telefonen? Och om det är någon tjomme som inte klarar av att se det då, och tar sig in på plan, då får de ta sitt straff kring det och inte komma tillbaka. Ja, så vill du börja med avstängningar då? På supporter som tar sig in på plan. Okay, jag tror att det är en farlig väg att gå om vi ska börja stänga av fans för att de är arga. Jag kan ju stå och vara arg på läktaren, men jag springer inte ner på plan och ska efter en domare för det. Men du tycker att det är en rimlig liksom, gränsdragning att göra, att de som är inne på planen stängs av? Som springer in efter en domare? Varför ska man inte bli avstängd? Ja, naturligtvis. Ja, men det fattar jag också. Men, så här, men jag menar, när vi börjar prata avstängningar av ett visst beteende, så tror jag att det är en sån liksom regelförändring som rätt lätt kan hamna i fel händer. Om det någon tar sig in på plan har ju varit under ganska många år. Det är ingen regelförändring. Men det är väl ett problem med det här, men att det slängs in saker till exempel. Jag tror att när de pratar om att deras säkerhet känns hotad i de här lägena, så är det inte bara att de blir jagade av folk som springer in. Willem Tvei mot Heracles. Ja. Och det var väl, apropå slänga in saker, så såg du väl vad som hände där. Med målet, ja. Ja, det är ändå ju ganska ofta. Jag säger inte att det ska leda till avstängning, men jag tycker att det är ett förkastligt beteende. Men det är väl klart att vuxna människor måste kunna hantera en reprisbild på en storbildsskärm. Absolut. Och sen så är det där problemet ligger såklart, tycker jag också. Det är väl det. Och att då de allra flesta som är utav de 31 317 eller vad det nu kan ha varit
på Tele2 Arena kunde hantera den här situationen. Mm. Att se en reprisbild och sådana saker. Det är några som absolut inte kan göra det. Och då är frågan, ska de här 31 200 personerna eller 200... Lida för att några få inte kan. Nej, jag tycker inte det är rimligt. Jag tycker inte, jag känner bara att om det är domarna upplever att det är ett så pass stort problem för dem, så tycker man ska lyssna på det. Jag håller ju med dig om att det finns ingen logik i grund och botten i att så många människor ska lida för att några få inte klarar av det. Men samtidigt så är det här liksom, det är inte en så viktig fråga för mig. Och är det så att, att domarna upplever att det är för liksom osäkert för dem i den stämningen som uppstår, så tycker jag att då kan man lika gärna strunta i det. Mm, ja, nej. Ja. Vi kan tycka olika. Ja, det är härligt. Ja, vi gillar varandra. Gärna för mig. Ja. Var en bra match innan. Ja. Ja, jag blir diplomaten här då, som säger att jag vill se så mycket reprisbilder det går, som det är möjligt. Du vill börja kolla på reprisen och så ser reaktionerna blir så. Vi stänger av. Ta bort. Nej, men så har man ju, så gör man ju. Alltså idag. Alltså du visar reprisbilder men inte på känsliga situationer. Så det är inget konstigt. Det är som UEFA, om det är någon som stormar planen så lägger de bilder på. Då börjar man filma. Får in man tom läktare istället. Precis, nej, men ingenting. Det. Och nu det här. Ja. Fågelkvitter i bakgrunden. Ja, men vi pratar om matchen då. Där det slutade alltså 1-1. Och det blev ju också en diskussion om en viss spelare här. Nämligen Odilon, denna oslipade diamant. Och även inför så har ju Bayern pratat om att här kommer det komma misstag. Men vi ser en så enorm potential. Så han kommer få spela, han ska slå de här uppspelen. Det kommer vara några indianare. Och kanske tappa någon position, men vi tror på honom, vi kommer köra på honom. Här är det ju nästan till en katastrofinsats första halvlek. Det är intressant det här, vad drar man gränsen? Ja, det var det jag frågade Billborn efter matchen. Var finns det en smärtsgräns, och i så fall bara går det någonstans, för att det kostar ju, det är det de säger, det kommer kosta det här. Frågan är hur mycket det får kosta. Och det blir väl också en grej gentemot lagkamraterna, kan jag tänka mig, att sådär, att de andra i laget. Alltså, jag menar, De Brito är ju petad redan. Ja. Ja, precis. Man väljer då, men Odilon har väl kanske också visat en annan potential, och det är också en spelare de vet att de kan sälja för mer pengar, så då gör man en sån värdering. Men jag tänker mot de andra, gentemot de andra i laget då, nu, det är hårt att säga, han ramlar ju vid målet, så att, alltså, jag tycker kanske inte det misstaget är det värsta, det är värre för dem, kanske att Kalmar får ett spelmässigt... Han står ju fel positionerat innan det, så att han måste rusa tillbaka. Och ja, det är möjligt att det finns några konsekvenser där också, men det är snarare det stora problemet som Billborn pekade på efter matchen, det är ju det att passningsspelet gör att Kalmar får ställa om väldigt farliga lägen flera gånger, för att han slår bollen rakt i gap på dem. Andra gånger slår han bort bollar ut över sidlinjen för att han spelar lite för svårt helt enkelt. Och då säger Billborn att han hoppas helt enkelt att han lär sig spela enklare snabbt. Ja. Och jag menar, det är ju fullt rimligt. Jag tror inte att de gör rätt i att peta honom nu efter den här matchen. Men det blir intressant att se när och om de kommer till en punkt där man känner att nu... Och det blir ju jobbigt att komma till den punkten för Hammarby när de har sagt så här. För att när de väl dömer ut honom, då är det ju katastrof. Då har han ju varit så dålig att de inte ens, att det inte funkar längre. Nu har de ju Fenger då. Vi ser det här på grafiken. Han heter ju också Nilsen, vilket kan förvirra vissa då. Han heter Fenger Nilsson. Men... De flesta känner till honom som... Jag blev såhär, vem fan är den där Nilsson? Om Junior kommer tillbaka snart... Det gör han inte. Det är nog ett tag kvar. Ja, men till sommaren då. Mm. Om de då trycker ner Fenger igen som mittback till exempel. Men det är en tid... De har ju även Tim Söderström där som de tror mycket på. Bojanic. BP-spelare, BP-tränare. Ja, Bojanic kan väl också spela, eller ska ju spela där. Och har varit väldigt bra när han kom in. Har varit bra, han var skitbra när han kom in där. Så att och då ska ju Fenger ner på mittbacksplatsen. Ja, men frågan är hur stor potential han har, Odilon. Alltså det man har sett av honom hittills. Ja, han är stor, robust och stark, brytningssäker, men... Jag ser mer. Har han så stor potential? Ja, jag har sett mer. Jag tycker tvärtom att det är kollapser av orutin och övermod framförallt från honom. Blandat med briljanta grejer, andra grejer. Han är ju superbra i duellspelet, han läser spelet bra. Han har dessutom en bra passningsfot om han bara liksom väljer att värdera den i rätt lägen. Problemet är att han verkar veta att han har en bra passningsfot.
Och intressant, Anel, min kollega, intervjuade honom och tyckte att han gav ett så himla liksom blygt och försynt liksom sätt. Och sen så är han på planen, så är han liksom bara, kolla den här Hollywood-passningen på 70 meter istället för att göra det enkelt, att han har en helt annan personlighet där ute. Så jag tror att han behöver hitta en balans i det där på något sätt. Och det kan han bara få genom att spela och förstå, okej, här är en passningsväg. Titta ner på bollen, sen slår den. Oj, nu var den inte kvar längre och nu kommer de. Liksom, den grejen känns bara som att det är orutin egentligen, att inte förstå men, hur fort det går eller liksom, om man ska vara djävulens advokat då, killen är född 2001, hela den här dagen då som Bayern gör det till, den här marschen som är, de som var på plats, så att vara liksom öronbedövande ljud, det är en inramning som är någonting alldeles, alldeles extra. Som han troligen inte har varit med. Han har inte varit med, han har inte blivit exponerad för det här tidigare. Nej, absolut. Klart att ungen var nervös inåt helvete. Ja. Jo, men självklart. Alltså innan nej, men jag säger att det är du som, bara du, utan det är många som är på en så. Ja. Det här är ju skitbra läxa. Ja. De kommer, han liksom lyckas spela upp sig under matchens gång också, ja, och blev mycket bättre i andra, och på något sätt, det tror jag de kan hitta jättemycket kraft ifrån i liksom hur han liksom hämtar igen sin prestation. Det har varit ännu värre om det bara gått sluttande fortsatt ner. Ja, fyra självmål och straffen liksom. Så att det var, jag tycker att det var en darrig start, men jag tror förklaringen ligger i att han var ovan och jävligt nervös. Mm. Nej, men Bayern tänker ju rätt här, så det här är en kille, i och med att man ser den här potentialen då, att vi kan tjäna mycket pengar. Men det är ju farligt när du pratar när det är en mittback just, för det sprider ju en oro i hela laget när han är så pass svag som han är då. Det blir kostnaden. Ja, har du en anfallare, ja, men då är det lättare att plocka av, framförallt lättare att slussa in genom inhopp och sådana bitar. Men det här blir ju att det blir en osäkerhet i hela laget. Men ja, vi får se om Bayern står fast vid att spela honom vidare, för det kan kosta. Billborn sa samma sak. Han började en av sina utläggningar. Han hade 2-3 haranger om Odilon, och en av dem började med, det är stort för honom där. Och det ligger nog rätt mycket i det, tror jag, att man ska komma ihåg att men då kan man fråga sig, är det Hammarbys uppgift spela laget för honom, för att han ska, alltså förstår jag menar, att ska hela insatsen bygga kring att han ska hinna blodas och så vidare, hur många poäng har man råd att tappa på vägen, så där, vi kommer nog snart till en sån smärtgräns, tror jag. Nog om det, det var mer i den här matchen. Kalmar gjorde det bra, jag såg inte premiären mot Sirius, men de fick ju mycket beröm för den insatsen också, men de gjorde en bra insats här, det var väldigt organiserat, väldigt bra första. Hägg Johansson gör ju en kanonmatch. Ja, superräddning på avslutet från Kjartansson. Ja, det är bland det skattaste sätt. Men dessutom så tror jag att man inte ska bedras av hur de spelar andra halvlek heller, för att då drar de sig tillbaka med flit ganska mycket. De går ner djupare, sätter sig djupare, mer femback. Så, ursäkta jag avbryter, det är ju, alltså när MP sa det efter matchen, att till andra så går vi ner på 5-4-1 och ger bort initiativet. Alltså jag fick så ont i huvudet utav... Men det var meningen, det var ju jag vet, det stämmer. Men jag förstår inte det draget som han gör. Därför att alla vi har ju spelat fotboll någonstans. Och så de gångerna man vet att okej, vi ska ligga svinlågt, vi ska vara liksom defensivt präglade och sådana saker. Det händer någonting i laget. Alltså det blir någon form av, vi får absolut inte släppa in mål här. Därför att om vi gör det så, du vet, och det är jävligt svårt för ett lag att ändra runt. Jag tycker ändå att Kalmar har ganska bra koll på den här matchen under de första 45. Har en 1-0-ledning när de går in i paus. Alltså testa åtminstone, gå ut och känn. Alltså pressen ligger på Hammarby att leverera. Varför ge dem initiativet i matchen? Jag förstår inte. Jag förstår inte det taktiska draget. För vad som händer är ju också att Bayern stoppar in Bojanic och börjar flytta Kalmar i sidled. Och då blir det jobbigt. Så att jag håller med, de kunde väntat mer. De kunde gått ner senare i matchen. Ja, då. Men någonting istället för bara här. Varsågod, här har initiativet liksom. Och när det var en uppenbar svag länk i backlinjerna, men ska vi inte fortsätta våga vara offensiva och stressa upp honom och skapa chanser? Men ibland kan jag känna stackars Rasmus Elm också så här, undrar om han funderar på vad är det för människor jag spelar fotboll? Alltså lite grann så. Alltså jag pratade apropå med Råp då, så pratade jag med honom och då sa jag så här, okej, men man måste ligga, det var ju det Sirius låg svinnära honom hela tiden så han inte får tid. Han fick ju tid några gånger i den här matchen. Han tar sig tid. Och tar, självklart så. Men och då blir man så här, okej, någon borde kanske komma med en löpning här. Alltså du vet, tänka till. Eller en del bollar är ju så pass bra slagna som de skulle kunna behandla bättre. Mm. Så det är ju osöjklass om den här killen. Det är nästan så att han ser ut som att han är nästan lite uttråkad med något. Han står och bara gör vad vill. En annan spelare som imponerade i Kalmar var ju Fröling. Det låter som en diktare på 1700-talet, Nils Fröling. Han kan en fotbollsspelare 2019 heter det. Men, På Stockholmstrakten från början. Bo IF. Du ser.
Bo FF till mig. Ja, okej, FF. Han gjorde dels mål såklart. Men jag tyckte han var bra i övrigt också. Ja, verkligen. Men Bayern blir ju är väldigt bra i andra halvlek. Ja. De som sagt ändrar lite där på in med Bojanic och får ju den här, liksom, det här trycket. Och Simon Sandberg är ju helt fantastisk som högerback. De trycker upp honom ordentligt. Och det är han servar in en massa bollar. Jag tycker att Bayern kanske ska spela lite mer så att våga vara lite tyngre i ytterzon nu när man har Djurdjic och Kjartansson in i boxen. För det är ju två... När väl Djurdjic ska ta sig dit. När han väl är där, men han är lite mer där nu. Offside-målet inte minst då. För är de två där inne så är det otroligt jobbigt att möta Bayern. Och jag är lite förvånad att man kanske kör Kacaniklic ute till höger. Att han ska vara en bryta in. Alltså, den Kacaniklic man såg i landslaget och i Fulham, han var ute till vänster, lite mer klassisk ytter. Och jag tror han skulle vara ännu bättre i Hammarby som det. Att han får gå runt sin gumba och komma med inlägg. För det är då Bayern blir riktigt farliga. Snarare än att han ska bryta in och komma på skott. Plus Noah, du som också, likt jag och även ni andra, men vi mer tydliga präglar engelsk fotboll. Sådär. Det som är jävligt spännande tycker jag med Simon Sandbergs position när de flyttar motståndare fram och tillbaka, när han väl hamnar i inläggspositionerna, det är ju ungefär samma position som Kyle Walker står i City egentligen. Alltså det är inte ytterzon utan nej, han står liksom med höjd med liksom straffområdslinjen. Ja, precis där. Och det, alltså de metrarna gör ju oerhört mycket, tänker jag, för den som ska slå inlägget i form av att det blir en lättare passning, det blir en lättare leverans in. Och där är det ju flera gånger de hamnar. Alltså de lyckas flytta på Kalmar och sen så bam. Så målet kommer väl. Hoppas att Simon Sandberg har bättre statistik än vad Kyle Walker har. Jag tycker bara ja, det var absolut. Han ligger utstuderat att det inte skulle vara liksom utvis i linjen. Han ser ju ännu bättre ut än förra året. Jag tycker att Tankovic såg bra ut också här. Han var nog den livligaste av allihopa av Bayerns offensiva nycklar. Han har ju också nycklar. Lite det där som du pratade om med Tern, att han kan på något sätt komma på sin egen gameplan i en match och bara, nu tar jag den här bollen och så vänder jag mig igenom här. Precis, man har vant sig vid någonting och han blir svårt riktning. Att läsa honom. Det... Och han är så skicklig med bollen. Så att... Ja, det var ju några tillfällen när det var komiskt när han inte fick tag i den. Det var ju något i andra halvlek om du tänkte på det, under forceringen när han suger ner den och vänder upp och gör bort och vänder tillbaka och gör bort igen så att Kalmarspelaren springer efter och springer till slut bara slår honom i ryggen liksom, tills domaren bara nu räcker det så fick de frisparkställt. Så han ser ut att ha fått mycket självförtroende till skillnad från när han, precis när han kom. Det man tänker på med Kacaniklic är att han väljer väldigt mycket enkla lösningar hela tiden. Det är en hel del alibi-liknande beslut där han släpper en enkelt i sidled eller vänder hem eller det är inga liksom ryck, det är inga räder, det är inga avslut, det är inget oväntat liksom att här kan jag lösa, utan det kanske kommer, men det är inte riktigt där. Jag är också påminner lite om Odilons situation här, även om Kacaniklic är ju nu lite äldre, är ju att så här, alla har ju pratat om att startsträckan kan vara ganska lång med Kacaniklic här, för man knappt har spelat fotboll under 2 år. Men av det, jag har inte sett han göra en bra match ännu. Och då är ju frågan att så här, okay, men hur långt tålamod har man där också tills man börjar bänka honom? Det får vi se. Nej, men... Man vet ju att när han kommer upp till nivå han var tidigare så kan jag ju vara en av de bästa allsvenska. Ja, hoppas Bayern har samma tålamod som man hade då med Tankovic som såg riktigt svag ut när han kom. Det är ju som sagt, ta ett tag och tina upp dem. Sen, det tråkiga för Hammarby är att Kjartansson snart lämnar för att han kommer ju komma igång och då kommer han göra fruktansvärt mycket mål. När han väl är igång, det är då han kommer dra. Men Bayern vet ju då, å andra sidan, nu kanske de inte kan få in den klassen, men de vet ju vad de behöver. De behöver ju någon nej, men det är ju det som du säger, han ligger ju rätt för att göra. Det är 10 mål innan sommaren. Ja, verkligen. Nej, han är ju svårt att se. Något som är roligt är med, tänker jag, så här matcher i matchen eller folk som har en historia mot varandra. Piotr Johansson och Mojo Tankovic var ju båda med i den här blågula drömmar som vi gjorde. Och har ju liksom kamperat ihop och Kristoffer Olsson var där bland annat och tror Melker Hallberg och några till. Men det var några situationer också under matchen när de på något sätt sökte upp varandra. Alltså, vet, de här som ändå var ungdomslandslaget tillsammans och att det finns någon form av ja, men några som ändå hakat, alltså de har ju följt varandras karriärer ganska mycket. Och Mujo då fulla med att liksom testa på landslaget där, de konstig uttagning som var runt Hamrén. Och sen så Piotr som har fått liksom verkligen jobba ner i Malmö och bli utlånade i Gävle och sen så nu ställs de mot varandra här till slut. Det var, Tankovic kom ju vinnande ur den situationen, men det var nästan som att han, okej, var är Piotr? Du måste söka upp honom för att vi ska ta det här. Det var så vackert, vackert ögonblicksbild när de körde på där. Han är bra.
när karriärer möts igen. Ja, nya Ullevi, hemmapremiär, Elfsborg. Sol framförallt. Sol, fin matta och allt möjligt. Och ett Elfsborg som inledningsvis körde på och jag tänkte jag bara väntade in bortamålet här. Och så kommer 1-0 Blåvitt, 2-0 Blåvitt och dels otroligt viktig moralseger för Blåvitt. Men jag ställer också ett frågetecken för moralen i Elfsborg. Och bristen på pannbenen i det laget. För man bara sjunker under den här vackra planen när de här målen trillar. Till att börja med kan jag säga alla som pratar att Elfsborg dominerade så mycket. Och så här, hur många chanser skapar de? Som var tydliga. Alltså det, jag och halvchanser inte, i alla fall. Va? Ja, men det var inte som... Nej, det var ju mer att Göteborg inte kunde komma över halva. Nej, de hade jobbigt i början, men jag tänker också så att man... Nästan alla lag har ju perioder i match när man är sämre. Jag tror att Göteborg kommer in med en jävla press på sig någonstans. Torska första matchen, kanske känner att de har någon... Liksom, det som hände sen under veckan, mycket folk, Las Vibes, liksom uppmanar folk att komma dit. Att det fanns rätt så mycket som låg i... Mm. Som, ja, men... Odilon, Lex Odilon, alltså var en nervöst Blåvitt till start. Lex Odilon, det går fort nu. men sen tycker jag att trots det så känner jag någonstans att Blåvitt ändå tar... Alltså det såg aldrig hopplöst ut för dem. Det såg jobbigt med boll, men inte utan boll. På det sättet tycker jag när jag satt och kollade på det riktigt. Jag tyckte det kändes riktigt jävla... För vem var det som var framme och hotade hos Elfsborg? Nej, men det var väl inte, det hade ju blivit det om inte Göteborg hade gjort mål. Nej, men, ja, men så kan man ju inte... Ja, det var inte att bollen dansade på mållinjen, det var öppna mål. Så. Det var mer Elfsborg... att de hade inte en suck. Alltså, de lånade inte bollen. Och då, varje gång de skulle ställa om slog de bort den. Och det var, om det var backlinjen eller om det var Lagemyr. Jag tror han förlorade bollen 20 gånger i första 20 minuterna. Om det var i att han försökte springa ut med den själv eller spela ut den. Och man kände bara att herregud, det här kommer rämna snart. För att det var sån tryck liksom. Och inte för att det var målchanser, utan för att det var sånt tryck att till slut blir trött och släpper in målchanser. Så det var mitt intryck i alla fall. Ja, Norrköping, AIK, samma sak i alla fall då. Ja, jag tror också att AIK hämtade sig i grevens tider. Mm. Nej, men jag kände inte att det var så farligt. Däremot, så det som sticker ut hos mig, det är ju så för alltså hur Elfsborg är komponerat som lag lite grann. Det blir jag mer så här, vad är det som händer runt där? Den här Gregersen, skulle han styra upp någonting överhuvudtaget eller vad, är det någon trojansk häst någon annan klubb har skickat in så här topplag? Eller? För ja, vi pratar om att man kommer till en smärtgräns med spelare. Ja, så känns det, som det, att det är ju passerat för länge sedan. Där. Det här var tydligen superpotential. Sätt ner Holmén som mittback. Det är en idé. Jag var imponerad i det här trycket från Elfsborgs sida, så var jag imponerad av Simon Olsson. Som är ju men, tung och bra passningsspelare. Han tog ju tag i matchen här tidigt för Elfsborgs del. Men sen när man har det här försvarsspelet och Göteborg, jag menar, Nygren var en väldigt frejdig spelare. Jag har inte sett han särskilt mycket. Och skapar ju enormt mycket oreda. De vet ju det i Göteborg också, att bara kan vi få tag i bollen någon gång på offensiv planhalva så bör det bli farligt. Och det blev det ju. Och då släcker de matchen. Men det är att Elfsborg är så... liksom, vad börjar man ens liksom, med sättet de reagerar på de här målen? Det är ju... poröst räcker liksom inte. Det, är ju, det finns ingenting poröst där. Poröst och snäll. Ja, det är liksom för mycket hållbart. Motstånd. Ja, exakt. Men... de tappar det ju fullständigt. Liksom. Det är som att de inte tror på att det som hände de första 20 minuterna var på riktigt. Som att det var en illusion. Liksom. Å andra sidan är det ju jäkligt jobbigt också. Att, alltså, du har den, när du gör den fina matchinledningen, de känner att det här i Göteborg är svaga. Vi har den här och så kommer ettan. Så kommer ettan och så bara, men herregud. Och så kommer tvåan på det. Det är jobbigt som lag, oavsett om du är i ett lag som är välmående eller som Elfsborg som har haft ett tuff jordbarnssäsong. Så jag tycker inte det är så konstigt ändå. Man borde hämta sig någonstans i andra halvlek. Liksom. Men man förstår ju att det blir en dipp, men kanske att man tar tag i det i andra halvlek. Jag tycker 2-0 är ett smärtsamt ögonblick, för att första målet så är fortfarande liksom, Göteborg rullar ju upp dem ganska bra där hela vägen, och framförallt är det ju Nygren som är kylig när han väl träder in den till Lagemyr där, att det är bra värderat, det är liksom en bra omställning från IFK Göteborg. 2-0 är ju
det är en dålig pass på mitt plan. Mm. Gapet på Söder är det va, som får ställa om. Men Söder är ju 1-7. Ja. Och det som händer därefter, det är ju liksom total handlingsförlamning i hela laget. Det är som att de inte... Och det är en obegriplig situation. Och sen att de då får... Sen är det bra att avsluta Nygren efteråt och sådär. Så att, men fortfarande, det finns så många sekvenser känns som på vägen fram där ett lag med liksom, som sitter ihop bättre, de tar bort det där. Liksom. Mm. Sen var det ju, tycker jag, när man kollar på Göteborg, min bild är ju återigen mer ett rakt spelande lag. Alltså som, om det är Poja som har ändrat lite grann sin tankegång hur de ska spela, eller om de har insett att det kanske behövs en lite mer, om man säger, mer enkel idé om hur de ska liksom en första passning en längre första passning, istället för att som väldigt mycket förra året när man satt och kollade så var det ju mycket spel på egen planhalva väldigt långt ner. Det var sidled. Det var mycket bollinnehav, men det togs liksom ingen mark överhuvudtaget i det. Men nu blev det fler bollar som var tydligt längre. Och som jag tror också liksom lastar av dem lite grann. Istället för att, alltså kritiken förra året var ju, det var ju väldigt mycket bolltapp för Göteborg som sen gjorde att de fick mål i rumpan. Ja. Nu kände jag att de tog inte spänt med lika hög risk i den delen av de ytorna. Nej, första kände jag liksom att först 25-30 gör de med det, men sen byter de. Och då känns det som att då löser de ganska mycket kring det. Men sen så spelar det som ändå man måste lyfta, det är Erling Mark, tycker jag, hur han alltså det snacka om att ta jobbet mot det där mittfältet som han ställs emot, och är ju inte alltid en snäll kille, ungdom, utan han liksom går in och köttar på ganska kraftigt. Sebastian Olsson var så roligt, ja, och det var så roligt där, okej, högerback, och så är det folk som garvar åt det, men vilken intressant tanke det är med att ha en sån typ av spelare i den positionen. Som också haft det tufft innan, har varit utanför laget, bland inte annat, fått spela, ja. Och nu hittar en position där, vad det verkar, passar honom väldigt bra. Sen tänker jag med Benjamin Nygren där, som är född 01. Vi vet ju alla i Göteborg och deras problem med ekonomin. Här har de ju då kanske en liten juvel att så här, och vi pratade till exempel om Odilon, så här, den här killen, bara sätter honom i spel och mata chanser och sen sälja honom. Men jag tror de bestämde sig för det. Ja. Alltså inför sången att han skulle få speltid liksom, för att de behövde ha någonting. De behövde ha någon X-faktor längst fram. Så du kan inte köpa den, så måste de utveckla den liksom, och dessutom finns det en försäljning. Ja, för där har de ju någonting. Det bästa ögonblicket på honom i matchen, det är ju, tycker jag i alla fall, det gjorde, visade de väldigt bra i C-more. Hela upprinnelsen innan till 3-0-målet, ja. Hur han läser av alla ytor runt omkring sig. Han vet precis vad han har, var han kan vända, när han behöver ha bollen, var han har Olsson. Och det sista han gör när han vrider in några centimeter med den, så att det blir lite mer yta för Sebastian Olsson. Och så släpper ut den. Liksom. Det är en väldigt intelligent aktion hela vägen igenom. Cool i situation. Ja, så att, bra, lovande för Robin Söder känner mig också i en sån här typ av match. Det pratas givetvis mycket om Nygren och sådär. Men det jobbet han gör... Marcus Berg-insats. Ja, eller hur? Alltså, jag liknar det vid det Berg gör i landslaget. Mm. Det kanske går lite onoterat på ett sätt, för att det är mycket uppoffrande. Men som uppspelspunkt så är han ju helt lysande. Så att jag tyckte han var jättebra. Ska Lasse Wibe in där också någonstans? Ja, exakt. Precis, det är plötsligt, tajt. Ja, exakt. Jag tänker så här, med Lasse Wibe, det är klart att de inte tackar nej till det här när de får ekonomiskt stöd till att kunna lösa den här affären. Och Wibe har ju visat att han är liksom, i allsvenskan en klassanfallare. Men han kom inte till ett blåvitt som var det blåvitt han spelade i förut. På samma sätt som i Elfsborg det finns Chibitski och Levi och så där, kommer Lasse Wibe få tillräckligt många bollar att jobba med, eller som Carlos Strandberg i Örebro, bra anfallare men kanske ett för svagt lag. Kommer de få ut lika mycket av Lasse Wibe här? Jag ställer mig lite tveksam till det, men det är ju klart, alltså det är ju en klassare. Olika blir samma typer av matcher som han kommer vara, alltså, ja. Så är han väl, så känns det som att han är. Sen vet man inte när han är spelklar exakt heller. Nu är jag spelklar rent juridiskt, men jag intervju med honom inför matchen när de bara, hur är formen? Ja, men den är svindålig. Ja. Det var ju ganska ordagrant, sa han, svindålig. Ja. Så det var ju ganska ärligt. Han får väl göra ett inhopp mot Johan, kan man tänka sig. Beroende på hur det ser ut. Jag tror signalvärdet också i den här värvningen med alla nej till Mats Gren. Alltså man har ju vetat varenda spelare som har varit på väg till Göteborg under de senaste åren och inte varit på väg. Och
Och det känns, jag menar, det är inte så namnkunnigt här att man, liksom, jag tror hela laget ja. Och supporterna känner att fan vad skönt, nu får ja. Vi in en spelare som håller en, som de en högre ha. Nivå än alla andra. Och det kommer ju att, även om han är lite trög här i början, så kommer det nog, sen får vi se om det blir 7 mål eller om det blir 14 mål, men han kommer göra viktiga mål, det är jag rätt övertygad om. Ja, det var en spelare som inte kändes som att de hade filtrerat bland free agents på FMs liksom, svenska lista för första gången på ett tag. Ja, men jag tror en av få gångerna sen på länge som man kollar på Blåvitt, det har pratats mycket om DNA hit och dit och hur de ska spela och så här. Men när de ändå fick spela ut lite grann, beroende, mycket beroende det du är inne på, Elfsborgs kanske bristande insats, alltså kvalitet av insats i den här matchen, så det var faktiskt var väldigt kul att se Blåvitt spela fotboll. Alltså det, om man nu får prata om underhållning och sådana saker i fotboll, så var det var ett roligt lag. De spelade rolig fotboll, alltså det var underhållande att kolla på det. Och det i kombination med poängen som de tar, tror jag liksom kan betyda väldigt mycket. Sen säger inte jag att faran är överhuvudtaget för Blåvitt. Nej, det tror jag inte man ska göra spelet där. Men jag tror liksom, som ett första liksom steg mot någonting, vad det nu må vara, så tror jag att den här insatsen, både prestationsmässigt och resultatmässigt, kan ge ganska mycket. Alltså jag vet ju, ni vet ju själva som fotbollssporten, när man har haft flera säsonger eller flera matcher, det är bara det är skit och det regnar och det blåser och man får utvisningar och det är bara, alltså det är bara helvete hela tiden och alla andra bara skrattar åt ens lag. Och så får man då ett litet break. Ja, ett västkustderby här. Det är sol och det är härligt. Det är hemmapremiär och man vinner med 3-0. Och det är liksom, mattan är fin, det är bra tryck. Och liksom, det känns fan, det är kul att gå på fotboll igen. Det är kul att se mitt lag. Ja. Det ska man nog inte underskatta. En positiv upplevelse. Vi pratade om det förra veckan. Det var länge sedan de hade positiva överraskningar. Det här får jag ändå säga var en positiv överraskning. Man har inte väntat det här. Tvärtom, som du säger också, prata om signalvärdet eller liksom på något sätt vad man tar med sig i termer av moral från det här. Så säg att vänd på resultatet här. Alltså, det hade varit klassiskt Göteborgsväder. Ja, men tänk dig så här. Folk hade klippt sig. Det är ju så mörk tanke så att det är barnförbjudet. Alltså. Och det började liksom redan dyka upp så här efter AFC matchen. Lite grann alltså, tongångar mot Poja, mot liksom det hela som vi inte hade hört så tydligt förra året. Och jag tänker bara, ja, tänkte torsk mot AFC, 0-3 hemma mot Elfsborg och Djurgården. Ja, och sen så stämningen på Kamratgården, vad det hade varit. Det som är kul är ju också, det som hade varit också innan den här matchen, så hade det varit många supportrar uppe på Kamratgården och verkligen visat laget sitt stöd. Och jag tror ändå sådana saker i min enfald kan betyda någonting när man är uppe och tränar och känner liksom så, okej, det är, vi har någonting liksom med oss nu liksom. Och vi pratade om det, tror jag, förra veckan, där med saker som kan förstärka klubbar eller att man kan komma högre upp, om det finns lite runt häcken liksom. Har de pressen eller har de det som liksom finns runt omkring dem? En sån här gest från supportrarna, ett sånt medskick, tror jag liksom kan ge några procent i prestation när man kliver in i match. Det där som häcken inte har. Till exempel. Som däremot vann mot Helsingborg med 2-1 och där till exempel då Jeremejeff visade klass igen. Ja, guldbollen-favoriten Jeremejeff. Ja, det var ju rykten inför säsongen. Får se om de får behålla honom. Han känns som en... Att inte ta ut saker i... Ja. På de andra positionerna, där känns som att de har hur mycket bredd som helst. Men just den centrala anfallaren är de inte... Har de inte så bra täckning, och sen är det lite oroväckande om Erik Friberg som ska röntgas här i veckan. Gustav Bergen hoppar in där, men Friberg är en sån här också de inte har så mycket bredd på. Nej, svår att ersätta. Han är svår att ersätta, han är otroligt viktig för det här laget. Men 2-1-seger är ju starkt ändå mot Helsingborg som känns som en riktigt bra nykomling. Besynnerliga ordväxlingar mellan Ljung och Alm efteråt där, vad som var en chans och grejer. Så Nej, det är på grinning. De hade olika definitioner av vad som var målchanser och inte, jag förstod inte allting. Jag läste det bara. Ja, det var något sånt att Ljung satt och sa, vi har flera lägen än mål Alm. Ja, vi räknar inte så här många. Ja, vi räknar så här. Ja, de skulle ju kunna sitta fortfarande om ingen hade avbrutit dem. Ja, men kolla här. Ja. Men 2-1 till Häcken där, och Östersund spelade ju en ganska... Vi är klara med Häcken nu.
Det har varit väldigt mycket Häcken. Okay. Men det är klart att vi kommer bli slaktade för det. Nästa. Kommer tillbaka till Häcken sen i augusti. Mm, exakt. Östersund. Underhållande match mot Falkenberg där med tidig straff. Falkenberg straffmiss igen, såklart. Det där är kul. Alltså, det var ju straffmiss i Göteborg i Älvsbro också. Men så fort en anfallare gör mål på straff. Ja, men typ Isak nu i Holland. Han gör ju bara mål på straff. Och så bränner varenda. Alltså, så här, det är väl det viktigaste som finns då. Värva spelare så kan jag mål på straff så vinner ni ju guld. Men åt keeperna att ta dem här nu. Ja, men verkligen. Ja, men alltså, det bränns för mycket straffar. Alltså, bara snabbt tillbaka. Den killen är ju den enda som är bra. Det var en sjukt bra straffräddning. Ja. Och han och andra räddning också han gör. Liksom, och det var nästan Abrahamsson i premiären mot MFF-klass. Ja, alltså, det är riktigt bra. Här gör ju Keita den första är också en bra räddning. Faktiskt. Det är målvakterna som är hög nivå. Ja. Högstand. Nej, hissar man straff gör man det dåligt. Det är bara så. Hyfsat mål av Ajesh. Mm. Verkligen. Och han visar att han fortfarande är en nyckelspelare. Ja. Frågan är hur länge han är kvar där. Visst är det härligt att se hela, när man såg reprisen på det där målet, att han verkligen får tid att måtta och liksom, ställa in, alltså inte bara sikte, men hur han liksom förbereder sig för skott, de här små trippande stegen precis innan, sjunker ihop den här framåtlutare och sen så bara nyper han till och så blir det den perfekta bågen. Ja. Det är ju vackert att kolla bara på den lilla aktionen, även fast inte det är något speciellt med det så, men när en spelare får tid och liksom på något sätt bestämmer sig för det, så blir det magiskt. Sen är det här ju också klassisk övre halvan lag mot bottenlag. Alltså, jag tror att Axel sa det i studien också. Alltså, hade den här matchen spelats i omgång 28 och du vet, så pratar man så här, men Falkenberg gör det bra. Jo, men och de tappar ju det ändå och torskar. Liksom. Det här är också typiskt. Alltså, Sund slarvar lite för mycket. Jag tycker det här är en sån här match man ska hålla nollan i. Ja. Och kan faktiskt tappa med. Men man reder ändå ut och Falkenberg, då torskar ändå till slut. Ja. Fast de gör det bra. Mm. Och det är ändå tre på noll med sig hem. Udda mål får man ändå säga. Alltså, Ajesh tror jag man kan få 10 chanser därifrån. Och det blir nog max ett mål. Ja, precis. Kolket kan få 20. Och det blir nog inget mål därifrån. Även fast det är på träning. Skjuter från halva. Mm. Han kommer inte göra mål därifrån. Och låg XG pratar om här. Ja, men Isherwoods, jag tror inte heller att han sätter dit rätt många. Så det är ju freakmål på något sätt som det var en billig straff för Falkenberg den första menar jag där Isherwood är upp i ryggen på någon där och de ramlar. Sen fick de ju bort ett mål också på något sätt som var rätt konstigt. Så det här på Grebniak som inte är den på Grebniak utan besläktad med den på Grebniak. Ja, det är brorsa. Brorsa? Yes. Mm. All right. Pavel. Pavel. You tell me. Ja. Var är Pavel någonstans nu? Vet ej. På väg till Tottenham. Känns som han var det i tid. Det var han och Leandro Damião. Mm. Varje transfer. Var det någon som släckte Sverige 08 va? På Grebniak? Ja. Var det det? Ja, det var. Eller var det Pavlyuchenko? Pavlyuchenko var det nog. Han och Arshavin längst fram där. På Grebniak var med i truppen. Ja. Hörrni, samtidigt som de som tittar kan njuta av skylten kommande matcher så tänker jag att vi ska utse omgångens spelare. Ja, får jag börja då? Ja, du får börja. Jag tar Rosenberg. Benjamin Nygren. Mm. Ingen från härliga Kalmar. Kalmar. Ja, det skulle vara Hägg Johansson, men då vann jag. Min. Jag vet inte vem du tänker på. Ta din då. Linus Alenius såklart. Ja. Mm. Det har inte mig. Kan det bli skytteligan i år? Ja, jag tar Vittry då. Ja, det var den jag tänkte ta. Ja, det såg jag på dig. Ja, bra träning, bra match. Noahs spelförståelse är on top. Mm. Men då säger jag väl, det är väl härligt att få in en keeper, Hägg Johansson. Ja, verkligen. Den räddningen som sagt. Bra val allihopa. Ja, härligt hörni. Så där har jag aldrig gjort. Tack för idag, slut för idag som man sa i skolan. Vi hörs igen nästa vecka. Hej då.